Välkomna tillbaka allihop till dag 2 i konferensen Leken först. Idag är temat samskapande och under de här studiebesöken som vi nu har gjort både idag och igår så tror jag vi har jättemycket med oss av intryck, av tankar, av känslor och upplevelser. Själv har jag flera gånger blivit knackad på i huvudet av ett gammalt citat som jag inte riktigt kommer ihåg hur det är. Men jag tänker flera gånger på Stockholms stads legendariska stadsträdgårdsmästare Holger Blom. Som någon gång sa under sin tid att bli inte arg om barnens bollar rullar in i rabatterna. Det är inte barnens fel, det är stadsträdgårdsmästarens. Och vad menar han med det? Jo, här handlar det väl verkligen om ett slags samskapande, tänker jag. Här pratar han ju om att barnens lek måste få ta plats. Och det är vi vuxna det är vår skyldighet och vår uppgift att skapa och ge barnen den här platsen och utrymmet, och leken tar plats. Barn tar tid. Det går inte att forcera en utveckling. Varje tid har sin utmaning när vi utvecklas till människor. Nu ska vi snart få vara med om en digital föreläsning av Peter Gray som finns med oss på länk. Och I don't know if you're there, Peter. Do we have contact? You're with us? Hello? Yes, I am. I am with you. Very welcome to Örebro in Sweden. Why free play is essential to children's healthy social, emotional and intellectual development. Peter Gray is a psychologist and research professor at the Department of Psychology and Neuroscience at Boston College. In his research, Peter Gray focuses on the role of play in human evolution and how children educate themselves through play and exploration when they are free to do so. He has expanded on these ideas in his book, Free to Learn Why Unleashing the Instinct to Play Will Make Our Children Happier, More Self-Reliant and Better Students for Life. Welcome, Peter Gray. Thank you. I'm very happy to be here. There is a handout for this talk. I don't know if you already have it in hand. If you do, you can follow along. It contains the outline of what I'm going to be talking about, and also at the end some references if you would like to look up some of the work that I'm describing. There is also in the chat, if you've got a device there with you, in the Zoom chat, for people who are following on Zoom, I put a link to the handout for anybody who doesn't have it, and if you've got a device that you would like to download it on. So, but I'm going to start with something that's not on the handout. Somewhat more than 100 years ago, actually about 125 years ago, the German philosopher and naturalist Karl Gruss published a book which in its English title was The Play of Animals. And in that book, Gruss addressed the question, why is it that young mammals play? As far as he knew and as far as we know today, essentially all young mammals play. And the question from an evolutionary perspective is, why do they play? Play clearly has some disadvantages. It burns up calories. You have to eat more. Maybe the biggest disadvantage for animals is it makes noise and attracts predators.
Sometimes animals play in ways that are a little bit dangerous and risky. Sometimes they get injured in play. So why don't they just stay quietly burrowed away when they don't have to do anything else? Why do they go out and play instead? And Gruse's answer to that is an answer that is still rings true, that is now regarded as the primary theory of why young animals play, and that is the practice theory of play. Animals play in order to practice the skills that are most essential to their survival and ultimately their reproduction. So it's that practice theory of play that provides the foundation for the talk that I am going to give. My argument is that children play at the kinds of skills that they have to develop, the kinds of general abilities that they have to develop to be fully functional, high-performing human beings. So now if we look at the handout, A on the handout, the universal varieties of human play. So anthropologists who have studied children throughout the world point out that when children have ample opportunity to play, when they have all the time they need and want to play, they play in all of the kinds of ways that I have listed on the handout here under A, and I will run through them briefly. So one form of play is physical locomotor play. This is the kind of play that we share with all other mammals. Human beings have physical bodies. Children develop those bodies by chasing one another around, climbing trees, wrestling, engaging in vigorous physical play. So play obviously serves the function of building the physical body. It builds strong heart and lungs, strong muscles, graceful movement, and all of that. This is the kind of play, as I said, that we share with other animals. And as part of that vigorous physical play, we, like other young mammals, sometimes play in risky ways. Our children climb trees higher than we might want them to climb. They dive off of cliffs. They do all kinds of things that are a little bit scary, that are challenging for them. Challenging not only physically, but emotionally, because they produce a little bit of fear. And the children are, what are the children doing when they're playing in this way? They're learning how to manage fear. They're developing courage. They're learning I can control my body and my mind even though I'm feeling a certain amount of fear right now. The next forms of play, the next 4 forms of play that I've listed on the handout are varieties of play that are uniquely human or almost uniquely human. These are things that we human beings have to learn that most other mammals don't have to learn, or they certainly don't have to learn them to the extent that we do. So linguistic play. We are the animal that talks. We are the animal that has language, and it's not surprising, therefore, that young human beings are biologically designed to play with language. The first cooing and babbling of a baby is always playful. As children begin to use their first words, it's always in play. They're playfully pointing things out. They're not using the words instrumentally to ask for things. They're using them playfully. And as children grow older and they begin to play with other children, they play with the constructions of language, riddles and rhymes and the like. And when children are playing together, they have to communicate with language. And there's actually research evidence that children use more sophisticated language when they're playing with other children than they do in any other context. More sophisticated language than they in play than they use when they're talking to their parents, or when they're talking with teachers, or even when they're talking with one another in a non-play context. Play requires communication. And so children are practicing language whenever they play as a social group.
We are also the animal that builds things. We're the animal with opposable thumbs. We have, throughout our existence as a species, built our environment. We build shelters to live in. We build tools for hunting. We build means of conveyance, such as dugout canoes and so on and so forth. And so it's not surprising that children all over the world play at building things. Constructive play, it's called. What they build may depend upon where they are growing up, but children everywhere practice building things in their play. We are, as far as we know, the only animal that's capable of imagination. We can think about things that aren't actually present. We can think about things that we've never experienced. This is what leads us to be able to be theoretical scientists. It's also what leads us to be able to do things like to plan for tomorrow, which hasn't happened, and we can think about things that might happen. And if that might happen, what would we do about it? This is called hypothetical deductive reasoning, and it stems from imagination. All children play imaginary games when they are little, and I'm going to argue later that all play involves at least an element of imagination. So when children are playing, they're exercising this extraordinarily important human capacity for imagination. Think of little children playing a game in which they imagine that there's a troll under the bridge. The kitchen table, of course, is the bridge, and they imagine a troll under the bridge. And one of these little children says, well, we better not go under the bridge because there's a troll there. Or another says, well, we need to give the troll cookies so the troll won't eat us. This is hypothetical deductive reasoning. Let's imagine there's a troll under the bridge. If there's a troll under the bridge, what are the consequences of that? This is regarded as the highest order of human reasoning. And even 3- and 4-year-olds are practicing this when they're playing in an imaginary way. We are the animal that has to follow rules. We can't behave just according to our whims and wishes and instincts. We have to follow rules and norms to get along in human society. And so it's no surprise that children all over the world are biologically designed to play at games that have rules. All cultures have games with rules. And when children are playing such games, they're practicing following rules. They're also practicing creating rules and enforcing rules when they're playing with one another. And then finally, I've listed in this list social play. So no matter how else children are playing, they want most of the time, not all the time, but most of the time, to play with other children, to play socially. And I would argue that natural selection designed children to play socially, to strongly desire to play with other children, because perhaps the most important thing that children have to learn to get along well in the world is how to get along with their peers, how to make friends, how to negotiate, how to help others meet their needs so that they will also help you meet your needs. These are extraordinarily important skills for children to develop, and they develop them in social play. So those are the ways that children play, some of the ways that children play. I should make the point that these are not necessarily distinct, separate forms of play. Any given instance of play can be physical, linguistic, constructive, imaginary, and have rules and be social all at the same time. So I'm not arguing that these are separate forms of play, but simply these are the different functions of play. And when you watch children play, you can look at them and think, all right, what function is this serving? What is this child practicing while this child is playing in this kind of way? I'm now going on to B on the handout, if you have that in front of you, defining characteristics of play and how each contributes to the value of play. So I'm going to define play here as having 5 characteristics. And I'm going to describe each of those characteristics and point out how that characteristic contributes to play's value for children's development.
So the first characteristic of play is that it is self-chosen and self-directed. Play is something that children do for themselves. If an adult stands up in the room and says, now children, we're all going to play this, it is not by my definition play. Play is something that is initiated by the children themselves, and it is controlled by the children themselves. Adults ruin play when adults take over play, because one of the major functions of play is for children to learn how to initiate, plan, and direct their own activities. This is why natural selection endowed children also with the desire, whenever possible, to play away from adults, so that adults will not interfere, will not take it over, will not manage their play. Somehow Mother Nature knew that children need to learn how to do these things themselves, and endowed children with this strong desire to play with other children, to play away from adults, as the means of learning how to take control of your own life, how to manage your own activities, and how to negotiate with your peers as you do so. So notice that I said that play is self-chosen and self-directed, but I also said that children most want to play with other children. So in social play, what that means is the children have to get together and decide together what they're going to play and how they're going to play. This always requires a great deal of negotiation, or often requires a great deal of negotiation. If you ever watched a group of children play, you see that very often they spend more time talking about how they're going to play, what they're going to play, who's going to be what part, and so on, than they do actually playing. And you can imagine what they're learning as they're doing that. They're learning how to negotiate. They're learning how to compromise. And as they're playing, they also are learning that they have to keep their playmates happy. Because if they don't keep their playmates happy, their playmates will quit. Their playmates will say, okay, I hear my mom calling. It's time for me to go home. If they're acting like a bit of a bully, or they always want it their way. So play is how children learn to get along with other children. It's how they learn to play in ways that meet the needs of their peers, of their playmates, as well as their own needs. What could be a more important skill to develop than that? So the second characteristic of play that I've listed here is that play is intrinsically motivated. What that means is that play is something that one does for its own sake. You're not playing in order to get some prize. You're not playing for a high mark in school. You're not playing to improve your resume. You're not playing to get praise from some adult. You're playing because you want to play, because it's fascinating to you, because it's interesting to you, because it's enjoyable to you, because you're driven to do it. You want to do it even if other people don't want you to do it, and that's the mark that it's really play. It's intrinsically motivated, done for its own sake. It's the fact that play is intrinsically motivated. It's not done for any material gain or any social gain in the adult world, is why many adults think of play as a waste of time. Why would you play when you're not getting anything out of it? But think of what children actually are getting out of it. First of all, they're having fun, which is important in itself. They're being interested. They're having a good time. Let's not neglect that as important. But in addition to that, they are learning what they love to do. They're developing their passions. Play is really how children discover what they love to do. Play is doing what you love to do. And when children play at a lot of different things, they discover, I really love to do this. And those children who are lucky may grow up to develop a career in the very realm that they discovered in play, that they most enjoy, and they will therefore have a career throughout their life that they enjoy, rather than a career that is simply a way of making a living. I should also note here that rewards can undermine play.
we adults tend to want to give rewards, trophies, and so on and so forth to children for various things. There's actually quite a lot of research. In a longer speech, I could describe it, that shows that if you give rewards to children for things that they already like to do, it undermines their pleasure in doing it. It leads them to begin to think, oh, this is something that one does for a reward. It's not something that you do just because it's fun, just because I want to do it. It changes their attitude about it. And there's research showing that if you reward children for some activity that they already like to do, they will engage in that activity less afterwards. They begin to think, well, why would I do this unless I'm getting a reward for it? So we have to begin to refrain from thinking that we have to keep giving children rewards for things. Children are going to do things that are very valuable for their development, and we may reduce the chance of their doing them if we're constantly rewarding them for such activities. The third characteristic of play that I've listed here is that play is guided by mental rules. This, this may be surprising to some. We think of play as free and free form and so on and so forth. And play is free in the sense that it's freely chosen. Children freely choose to play and they can freely quit playing. That's what makes play self-chosen and self-directed. But play is not free form. Play is not random activity. Play always has structure. People talk about unstructured play, but I would argue there's no such thing as unstructured play. Play is always structured, and it's always structured by the players themselves. If it's structured by some outside authority figure, then it violates the first premise of what play is. Then it's not play. Play is activity that is structured and is structured by the children themselves. The children decide what the boundaries are, what the rules are for what it is they're playing. And they negotiate those rules and they enforce those rules. So I'm suggesting that all forms of play have rules. The rules aren't necessarily stated. They are often implicit. They're just implicit to the play. They set really the criterion for what is it that we're playing at? What is it that we're doing here? And what do we have to do? And what must we not do in order to play this thing that we've agreed to play? So let me just give you an example of that. Imagine a couple of boys engaged in rough and tumble play. They're maybe swinging sticks at one another, they're pushing one another, they're wrestling, they're chasing one another around. It looks absolutely wild. But I would contend, and those boys would contend if you ask them, that this play has clear boundaries, clear rules, clear things that you're not allowed to do. You can't actually hit the other person with the stick. You can only swing it at them and maybe hit their stick. If you push the other person down, it has to be on something relatively soft, the grass, not the concrete. There's no biting, no kicking, no scratching. Basically, the fundamental rules, you can't actually hurt the other person. You have to go through these motions of acting like you're intending to hurt the other person, but you can't actually hurt the other person. And if you are the bigger and the stronger of the two, you have to self-handicap. So even this form of play that looks quite wild is bound by rules. I would argue that all play is exercise in restraint. Children are learning how to manage their impulses so that they behave in accordance with the rules or boundaries of whatever it is that they are playing at. Just to give you one other example, take an example of constructive play. Imagine children who are building a sandcastle on the beach. The rule in building that sandcastle is that you need to use sand and you need to produce something that looks like a castle. You're not just randomly piling up sand. You've got a vision in your head of what it is you're doing, and you are behaving in a way to carry out and create that vision. The
The fourth characteristic of play is that play is imaginative and creative. Play has rules, but the rules are never so restrictive that you don't have a lot of choices within the context of play. Play always involves lots of choices, and those choices involve creativity. Moreover, all play, or essentially all play, involves at least some element of imagination. You are imagining a situation and you are behaving within that situation. So to run this through different kinds of play. So for example, uh, what researchers call sociodramatic play, when a group of children are playing a fantasy game together, the imagination is very clear. They're imagining that there's a troll under the bridge, or they're imagining that I am Superman or I am Wonder Woman, and they are carrying this out. They out imagine scenes as they play. But other forms of play also involve imagination. That rough and tumble fighting game is clearly a play fight. It's an imaginary fight. It's not a real fight. The sandcastle that the children are building, it's an imaginary castle. It's not a real castle, and the children know it's an imaginary castle. When children are playing a game with rules, and I'll take the example of baseball. I don't know how much baseball you play there, but I played a lot of baseball growing up in informal ways with other children. Here's an imaginary situation where to get home, you have to go around 4 bases in accordance with very specific rules about when you can move and how you must move and when you don't move. This is an imaginary world where all this applies. In the real world, you don't have to do that to get home. You just go home. So in play, you are setting up an imaginary situation, and in this imaginary situation, you are behaving. You are practicing hypothetical reasoning all the time when you are playing. The fifth characteristic of play that I've listed here is that play is conducted in an alert, active, but non-stressed, or at least relatively non-stressed frame of mind. When you are playing, your mind is very active. You have to be attending to the rules of what you're doing. You have to be focusing on your actions. Play is always mentally active and also usually physically active. So you have an active mind. You can't be passive in play. But at the same time, you're not terribly stressed. If you were terribly stressed, you would quit. One of the characteristics of play is you're always free to quit. You're not stressed because you're not being judged by adults while you play. You are just freely playing. It does not matter whether you fail because this is a fantasy world after all. There's no prizes on the line. You're not getting any material things for this play. Nobody's going to be disappointed if you don't do well. And so as a consequence of this, you aren't feeling stressed and you feel confident that you can try out new things that you've never done before, because if you don't do it well, no big deal. This is just play. So the fact that there are no rewards on the line, that you're not being evaluated for this, is what makes play the ideal place for children to try out new things. This state of alertness but not too much stress is a state that some psychologists refer to as a state of flow. You are mentally active, you are very much focused on what you're doing. You are not thinking so much about time, and you're sort of forgetting about, in some sense, who you are in the real world, and you are engaged fully in this activity. A great deal of research shows that this mental state is the ideal state for learning anything new, the ideal state for doing anything that's creative, the ideal state for developing new insights. And again, in a longer talk, I could give a lot of examples of that, and you can find examples in the readings that I've suggested on the handout. So
We are moving now to C on the handout. Play promotes every realm of children's development. And really, this is now just a review of what I've talked about. You could go through every unit in a textbook on child development, and you could look at how play promotes that aspect of children's development. So here I've listed first play and physical development. I don't really even need to talk about that. It's obvious. Play is how children develop their physical bodies. Children are not designed to lift weights or run around tracks or to operate machines in an exercise gymnasium or to do push-ups or pull-ups. Children are designed to chase one another around, to climb trees, to wrestle. This is how children get in shape. Just as how children develop their physical bodies. And if we prevent them from playing in these vigorous ways, we prevent them from developing good physical bodies. The second realm is play and intellectual development. Play is creative. Play is always creative. Children are creating their own activities in play. They're imagining what they're going to do. They're practicing creativity. They're practicing imagination. They're practicing hypothetical reasoning. There's research that shows that those children who have the most opportunity to play, the most free time to play when they're not being managed by adults, perform better on tests of what is called executive functioning than do children who have less time for free play. This has been now shown in 2 different research studies with young children in which they assessed from asking the parents, how much time does your child have for unstructured, self-directed activity? And then they tested these children on a test of executive functioning, which is basically a test of ability to use your mental resources to make a plan to solve some kind of a problem and then to follow through on that plan. And no surprise to me, those children who have the most time to play perform best on this kind of a test. Third realm of development that I've listed here is play and social moral development. Play is how children learn to make friends, as I've said. It's how they learn to follow rules. It's how they learn to see from one another's point of view, because if they are unable to do that, nobody's going to play with them. No, they have to learn how to compromise. They have to learn how to make sure that their playmates are happy. They have to learn how to negotiate differences in a peaceful way rather than to fight or argue in a non-constructive way. So play is how children acquire the basic capacities of social interaction and how they acquire the moral virtue of being sure that their playmates, their colleagues, are having a good time, and it's not just all about themselves. Then fourth, play and emotional development. Play is how children learn to control their negative emotions. I already said something about this regarding fear. Children play deliberately in ways that induce a little bit of fear in order, not consciously in order, but from an evolutionary perspective, they're designed to play this way because that's how they learn to manage fear. I can climb this tree this high. I feel some fear, the little girl says, but I can manage that fear. I'm doing this. And the girl comes down confident. I did that. And that little girl, because she played in this somewhat risky way and she found that she could do it, is less likely as she goes through life to have a panic attack or to break down in anxiety whenever she's confronted with something that seems scary. She knows she can deal with something. She can even put herself in a somewhat scary position and she can handle it. That's what children are learning when they do that. Children not only experience fear when they play and learn how to conquer fear, but they also experience anger. Sometimes they get mad at one another and play. Maybe those boys who are play fighting, one of them accidentally actually hits the other one and hurts the other one, and the one who's hurt gets mad.
Well, what do you do when you're mad? Maybe you fight and it turns into a real fight. Yeah, that does happen sometimes, but that ruins the play. So what do you do instead? You learn a more constructive way of dealing with that anger. Hey, that hurt. Don't do that. I'm quitting. I'm out of here if you do that again. And you learn to apologize. The other one says, "Oh, I'm sorry. I didn't mean to do that. I won't do that again. I'll be more careful." So when children get angry in play, it's not a bad thing. We want to protect them from anger like we want to protect them from fear, but by not protecting them from these things, by letting them learn how to deal with these things themselves, they learn how to control. They learn how to take charge of their own emotions and control their own emotions. Children want to play. They want to continue playing. They don't want anger to disrupt their playing. And so they learn how to deal with anger in a constructive way rather than a destructive way that would end the play. So I want to finally point out that in the United States, I don't know to what extent this is true in Sweden, but I suspect it's beginning to be somewhat true in Sweden too. But in the United States, we have over decades really seen a huge decline in children's freedom to play, especially their freedom to play outdoors, especially their freedom to play in risky ways, especially their freedom to play away from any kind of adult surveillance and control. Over this same period of time that we have seen this huge decline in children's opportunities to play freely with other children away from adults, we have seen huge increases in all kinds of mental disorders among children and teens. Huge increases in anxiety, in depression, in the suicide rate. The suicide rate among school-age children today in the United States is at least 6 times what it was when I was a child 60 years ago. And I have argued, and others have argued, that there's a cause-effect relationship here. You take away children's opportunities to play freely, to do other things freely, to manage their own activities, to learn how to solve their own problems, to learn how to control their emotions in the context of play. And what you get is these kinds of problems. You get people who don't know how to solve their problems, and therefore the world is frightening. You get people who don't know how to manage their fear and anger, and therefore the world is fearful and anger provoking. You get people who don't know how to negotiate with their peers and everything, don't know how to deal with somebody who seems to be a bully to them or a minor bully, don't know how to deal with that. And so as a consequence of that, we have such record rates now in the United States of mental disorder, of psychopathology among young people. It's not just the United States. The UK is just as bad. Much of Europe is just as bad on these respects as the United States. So this is serious. We need to develop ways that in our modern world, parents will feel comfortable allowing their children out to play with other children without feeling that they, the parents, or some other supervising adult has to be there. That's normal childhood, is to play away from parents, to make your own activities. That's essential, as I've just argued, for children's healthy development. So how do we create a world where that is once again possible? We have become overprotective of our children. We've become we guide them too often. We don't allow them the freedom that they need to learn how to be independent beings, to acquire the characteristics that they're ultimately going to need to be effective adults in the world that they are growing up in. So that's the challenge, I think, for anybody who's involved in structuring, developing outdoor spaces for play. We don't want to just make parks where parents will take the children to the park and the parent will be there. We want to make playgrounds where children are excited to be there, where children have lots of things to do, where they'll meet their friends regularly in this place,
where they can play in the way that all the ways that children are designed to play. There's a category of playground called adventure playgrounds. I would like to see more adventure playgrounds. There's somewhat of a revival of them. These are also called junk playgrounds. There's old tires and boards and tools and lots of things to do. Children can play in a wide variety of ways, and generally in these playgrounds, parents are not allowed to be there. In the United States, they may hang out in the periphery, but they aren't allowed to be there, and they're not allowed to tell the children how to play. There's a play worker there who knows, who keeps things safe but doesn't intervene, who's kind of there and not there at the same time. And it's because there's a play worker there that that parents think it's safe enough that their children can play in all of these ways and the parent doesn't have to be there. So that's one kind of solution to the problem that I've just described. I would like now, and this is in some sense coming close to an end, to describe one research study that was done several decades ago. It was actually done in the early 1990s in Zurich, in Switzerland. In Zurich at this time, it was kind of a transition time. In some neighborhoods, young children were still running around in the neighborhood, playing in the way that children always in the past have played, without parents or other adults out there freely playing in the neighborhood. And specifically, these researchers were looking at 5-year-old children. So in some neighborhoods, children, 5-year-olds were still playing in the ways that children played when I was a child decades ago in the United States. In other neighborhoods, because of traffic, children were not allowed to play outdoors freely like that in the neighborhood. The parents would try to compensate for that by frequently taking the child to the park, and the parent would generally accompany the child to the park to play in the park. Well, what the researchers did is they compared children. There's in the same socioeconomic category, pretty much the same kinds of families, the same kids, except for the neighborhood that they lived in. One was regarded as safe for the children to run out and play in. The other, because of traffic, the parents didn't allow their 5-year-olds at least to go out and play freely, but took them to the park. So what the researchers found is that there was a big difference between those children who were still free to play in the neighborhood and those children who were frequently taken to the park by their parents. Those who could play in the neighborhood spent twice as much time outdoors as those who were taken to the park. They had twice as many friends as those who were taken to the park. They had better motor skills, and they had better social skills by the assessments that the researcher used than those who weren't allowed to play freely. So we might think that by taking our children to the park, we're compensating for the fact that we're not allowing them to play freely. But what this study suggests is we are not compensating for it. Not that it's not of some use to take our children to the park, but they're not getting the same play experience that they would if they were freely playing with their friends in the neighborhood. The researchers concluded that there were several reasons for this difference. The first is that the parents taking the children to the park did not have patience to stay as long as the children might want to play. The parents didn't have time, they had patience. So as a consequence, the children were outdoors in the park much less than were children in the neighborhood outdoors who were playing. Secondly, and I would say that this is extremely important, parent monitors almost always reduce the excitement of children's play. They want to control the play in some way. They don't allow the child to play in the risky ways. They tell the children what the rules should be. They try to tell the children how to play better. They interfere in the play, and thus they reduce the child's actual real play, the child's real initiative in the play. A third reason is that in the park,
there are no consistent play groups. Every time you go, there's a different group of kids there, or maybe there's no other kids there. So you're either playing by yourself or you're playing with strangers. And playing with strangers is very different from playing with friends, playing with people you've played with before. You've developed ways of interacting. You have opportunities to learn about the other person. There's a lot of learning that goes on when you play consistently with a group of friends or playmates than when you're playing with somebody new every time. And very frequently, you're just not even playing with that other person. You don't know that other person. That other person doesn't know you. So it's often solo play rather than social play when you're playing in the park. And then in addition to that, the children in the neighborhood had many different ways of playing than the children in the park. And the children in the park are pretty much limited to playing on the playground equipment, whatever is there, playing in the sandbox and so on and so forth. But in the neighborhood, the children could bring out things from their homes. They could bring out hammers and nails and boards. They could bring out scooters and tricycles and bicycles. They could bring out jump ropes and so on and so forth. Whatever they wanted to play with, they could bring it out. So they had many more different ways of playing than they had in the park. So considering all of these, the researchers concluded that it wasn't surprising that free play in the neighborhood was having far more beneficial effects than play within the park. So I'm going to bring it to a close now, and I think that then there should be time for some questions and discussion. But just to conclude by pointing out that when one is designing for outdoor areas for children, the thing to keep prominently in mind is that what children really need is independent play. They need places that are safe enough that parents will allow them to go there. They need places where they can play in many different ways. They need places where they can go regularly with their friends to play there. And they need places that that are where they're not going to where they're going to be free to play without adult interference. So I'll bring it to a close now. Thank you for your attention, and I would be happy to address any questions that there might be. Thank you so much, Peter. It was very interesting listening to you. I was thinking about we put a motto on for the day yesterday and for the whole conference. I quoted a Russian poet that had said to always keep in touch with your inner child, that is to be a really grown up. So that is, if you never forget what it was like to be a child and still being a child, then you have a skill in understanding what children need and what you should do. Do you believe in this? I do believe in that. There's also another saying, I think Schiller said that we are only truly human when we're playing. And I think that there's some truth to that when we're playing, we are really being human beings. We are really being ourselves. We are doing what we want to do. We're doing what, in some sense, we're designed to do. And so I do think that's true. We need to value play in ourselves as well, and the playful spirit in ourselves as well as in children. I, of course, have primarily been studying children's play, and I think that it's important to recognize that play is most important for children because play is how children become adults. Play is how children exercise all of those kinds of abilities that I've described about, which are essential to becoming an effective adult. Mm. But sometimes you can hear that all of us that we have all of us, we are fighting for having being able to create better
environments for children, and having experienced that ourselves as children, then we should know what the need is. But still, we have created this very strange society where we are all frightened and scared and not allowing children to go around freely in their neighborhood. How should we change this? You as a psychologist, what has made us so afraid? Yes, I think that the media plays a big role. We have much more access and immediate access to media than people had when I was a child. If ever there is some child who is abducted, who's out there playing, we all hear about it, even though this is a very rare thing. It almost never happens, but it occasionally happens, and now we all hear about it. And so any parent who hears about that thinks, oh my goodness, I would be a negligent parent if I just allowed my child out to play. We are not designed to think in terms of probabilities. Statistically, the actual chances of something terrible happening to our child are very, very small. They can happen, lightning does strike, you could be hit by lightning, but the chance is very small. You could be abducted by some stranger, but the chance is very, very small. But we don't think that way. We tend to think in terms of stories and images, and so as soon as a parent hears some story of some poor child who was raped or murdered or kidnapped, the parent gets that picture in their head, and that's frightening. And then in addition, we keep hearing messages. In the United States, beginning in the 1980s, this goes all the way back really to the 1980s, we began hearing public service announcements that said, do you know where your child is now? Prior to then, parents didn't want to know where their child is, and the children didn't want their parents to know where they were, and that was healthy. That was normal childhood. But now it became negligent parenting if you don't always know where your child is, if you're not always watching your child or having some other adult watching your child. This is a change in it's almost a moral imperative in the United States, and perhaps in Sweden too, that you constantly are surveilling your child, and that is not healthy for children's development. So we do need to find ways to overcome this. One of the ways I think that in our culture, the way that we can overcome it, at least in the short run, is to find ways that are safe enough, where parents agree, where society agrees, where government authorities agree. This is a safe enough place for children to play without adults intervening. Adventure playgrounds are one example. Another thing that we can do is develop play at school. One of the things that I'm doing, working with Lenore Skenazy, who wrote the book Free Range Kids, is working with schools for after-school play, where children are playing, using the whole school, using the outdoor playground, using the art room, using all the equipment that's available at school, and where there is a couple of adult monitors to keep it safe, but they are trained not to intervene. So that's another way of doing it. I think that by providing adults who are trained to watch children play to make sure it's safe enough, but who know the difference between when it's truly dangerous and when it's not truly dangerous, when it's a situation where the children themselves can solve the problem, I think that's one kind of solution to the problem. We can build all the spaces we want for children to play in, but parents are not going to allow their children to play there unless they think it's safe enough. It is a huge problem we have to fight, and it takes a very long time to change people's attitudes. But how do you think we could manage this in a very unsecure world? It's very uncertain. The future we know nothing about in our days. I think everyone is scary in a way.
And what would you tell us to do to find this in ourselves, to be a good example for other adults, for kids? Could you give us some way into more security in ourselves? I think that one way to become more secure in ourselves is to begin to look at the evidence, look at the data, look at the real data. Don't just read the scare headlines that you see. Don't just listen to the newscasts. Look behind that to the actual data. Read books like Lenore Skenesi's Free Range Kids, or my book, Free to Learn, where we present the actual data. The chance of any given child being snatched away by a stranger, which is the biggest fear that parents have, that keeps them from letting children out, is almost insignificant. It's so tiny. It's like 1 in a billion, your child will be snatched away. You know, there are awful things that happen to children, but it's not by strangers on the street. It's by people who are familiar to you. And it's likely to occur in the household or at school or in church, not out there. Strangers are just not lurking around every corner trying to snatch children. But if you actually look at this data, then you can reassure yourself this is a very small chance. I think we also have to recognize there's no such thing as perfect protection. Everything involves some element of risk. All of life involves some element of risk. We're not living our life if we're not taking some risks. Getting out of bed in the morning is risky. Staying in bed in the morning is also risky. Letting your child walk by themselves to school maybe is risky, but driving your child to school is also risky. Everything we do, all our choices are risky. Keeping your child indoors instead of allowing them out to play is risky, because there's good evidence that those children who are kept indoors, who are not allowed to develop in the way that I've just described, because they're not allowed to play freely, they are much more likely to commit suicide at some point in their lives. So it's risky to overprotect your child, and we have to learn that life involves risk. We have to be reasonable in balancing these risks. Children need freedom in order to develop properly, and we need to provide it. I think every parent who really thinks about it, who looks at the data, who hears about the fact that it's not just adventure and play that's risky, but it's lack of adventure and play that is even in many ways more risky. And more risky in a life deadening way rather than a life promoting way. You have given us one example that I totally agree with, creating more adventure playgrounds and bringing on much more play workers. That could be a way of allowing the child's own play and being creative and keeping the adults away. I'm curious now, as the last question too, I'm very curious hearing you telling us about your first play memory. My first play memory? Yes. Oh, wow. My first play memory, I was probably 3 years old. We were living in Minneapolis, which is a pretty big city, Minneapolis, Minnesota, in a working class neighborhood. We were living in a duplex. My parents had rented an apartment there. And the neighbors had a son who was considerably older than me. In my vision, he was maybe 10 years old or something like that. Could have been anywhere from 7 years old to 12 years old. But I regarded him as my best friend. And we would go out and play. I don't remember any adults with us. My parents believed that this boy was a
trustworthy enough person that I could go out and play with him. And we would go to this vacant lot that had grown over with grass. And we'd play a lot of games together, but the thing that I specifically remember was he taught me how to catch grasshoppers. And so here was this amazing older boy and me catching grasshoppers out there in this field. I was learning, I was overcoming a little bit of fear of these grasshoppers. I was learning to find the grasshoppers. I was interacting with this boy, feeling like, oh, wow, this is really quite amazing that this remarkable older child would be interested enough in me to play with me. The interesting thing when being in our age is that you often, when you're listening to this early play memories, they always happen outside, outdoors. That's fascinating to hear you tell us about your own play memories. And I want to ask you, you said before that play could be the way to find your way to a career. How do you connect your first play memory into your own career? That's a good question. Let me just to add to something that you just said. I've also done this thing where I've asked audiences to think of an early play memory, not necessarily their first, but of the most meaningful early play memory. And you're right, it's essentially always outdoors, and in addition to that, it's almost always no adults around. No adults around. It's either you, yourself, or you and some other kid. And I think there's a reason for that. If there's an adult there, no matter who the adult is, no matter how much you love the adult, no matter how kind the adult is, no matter, even if the adult is not intervening, but the adult is still there with you, you are kind of diminished by that adult. That adult is bigger than you. That adult is way bigger than you. This other kid was bigger than me, but it wasn't the same as an adult. We were closer to being peers. An adult automatically you see as an authority figure who is in some sense, even if not in reality, in your mind is controlling the situation, and you are not actually quite in control there. So I think that's a really important part of it. And now by saying that, I've forgotten what you just asked me. So ask that again. Yeah. How do you connect your strong play memories, your experiences, being the way into your own career? Who you became? Great question. That's a great question. You know, in some sense, I think I became, there's actually two things I could say. I think I became a scientist because early on, I began, in my play, I developed a fascination with numbers and data. I remember when I was about 7 or 8 years old, we lived near a railroad track, and at that time there were a lot of freight trains going by, and for some reason I developed a habit of every time the freight train went by, I could hear it coming, I would run out and I would count the cars on that train. And I would make a record of them. I had tables of the number of the time of day that the train went by and the number of cars on that train. Well, why on earth anybody would be interested in that, I don't know, but I got fascinated by it. And I developed theories about how many cars there would be. I made guesses. When the next train came by at this and such a time, how many cars will it be? Will I be correct in this guess? I was acting as a scientist. Of course, it was somewhat silly science in a certain way. It was just playful science, right? It was playful science, but it was and I still to this day have a fascination with data. I'm the only person I know who likes to do my own taxes because I like to collect all that information and figure it out and go through the data. And of course, as a scientist, I'm always working with data. Less so today because more of my research is qualitative. The other thing I could say, why is it that I'm studying play? How did I get interested in play? And there's a lot of more recent reasons why this is true, but I think also I lived in a family that moved a lot. And we would move every year or two to a different town. And every place I moved, the children played in different ways. And my
the challenge for me, wherever we moved, was to learn how the kids my age, and especially the boys my age, to the degree that the play was gender segregated, were playing. And I had to learn how to be good at that so that I could join the group of kids playing. And every place they played differently. And I sort of, in some sense, without consciously thinking about it, I was a bit of an anthropologist about play. I was seeing all the different ways that children played in these different neighborhoods. And I think that as I grew older, I would reflect back on that. And there was a time when I noticed as an adult, my goodness, children are not out playing in the ways that they used to be playing in every neighborhood that I lived in. They're not out there anymore. Why? Well, this must be having some negative consequences. I mean, play is so important. And that led me to ask the question, is there a relationship between this decline in play and any kind of negative effects that are occurring to young people today? And that led me on to the sort of research track that I'm engaged in now. Thank you ever so much for being with us, Peter Gray. I think we are all happy sharing these memories and this talk with you and the afterward the discussion here. And I'm certain that we all wish you a very playful day. And thank you so much. Thank you so much for having me here. Thank you all. And you all have a playful conference. Bygglek som projekt eller kommunal verksamhet. Jag tycker vi har fått en jättefin introduktion till varför vi alla behöver lyssna mer på hur det går till att starta nya bygglekar. Vi har haft dem i Sverige, men vi har lagt ner dem och nu är det verkligen dags att starta nya. Sara Stiber kommer från Malmö. Hon är barnkulturdesigner. Hon kommer från den ideella föreningen Växtverket i Malmö. Bygglek är ett av många sätt som Växtverket samarbetar med barn och där målet är att skapa bättre städer för barn. Växtverket arbetar med stadsutveckling, med odling, lekfulla gator för att öka barns rörelsefrihet och testar olika modeller och vägar. Fokus idag, det kommer att vara bygglek. Välkommen upp, Sara Stiber. Tack. Hej! Ja, men precis. Alltså jag vill att vi gör lite fler bygglekar. Jag undrar lite grann varför vi fortfarande inte har fler bygglekar i Sverige. Och jag tänker att kan man inspirera det här genom att komma hit och berätta om hur vi startade Guldängen. Och om vi liksom har lärt oss någonting längs vägen som kan hjälpa till. Och som Titti sa så är jag barnkulturdesigner, så att jag har gått den här utbildningen som heter Child Culture Design i Göteborg. Är det någon som känner till den? I alla fall, när vi gick där så kom forskare och berättade om bygglek och ingen av oss kände till bygglek. Och berättade hur fantastiskt bygglek var. Och vi tyckte det var jättekonstigt för att vi hade lärt oss liksom hur man designar för barn och hur man designar tillsammans med barn. Men då hade vi lärt oss om alla de här säkerhetsföreskrifterna för lekplatser. Så när vi såg bildspelen på kaosiga hippiebyggplatser runt om i världen så förstod vi inte riktigt hur de kunde få lov att finnas. Och om de fick lov att finnas, varför fanns de inte i Sverige? Så då så
efter Child Culture Design så designar jag mest inomhusmiljöer för barn. Men den här tanken liksom, om bygglek, den fanns kvar i hjärnan. Så efter ett par år så fick jag och en gammal klasskompis chansen att testa det här pop-up-bygglek på en festival. Så vi drog dit virke och redskap och jord och växter och jättemycket så här second hand-fynd som vi hittade på loppisar. Och så fick barnen bygga en kojvärld under några dagar. Och det var helt magiskt. Så vi bestämde liksom att på något sätt så måste vi göra någonting mer av det här. Byggleken behövs, insåg vi. Och det här var 2014 då. Samtidigt hade vi startat en ideell förening. Den hette Växtverket, världens mest felstavade namn. Så att det är då Växtverket med ä på slutet för det gör ont i barnens leder, ska ni tänka. Det var mest egentligen till för att vi odlade med barn. Vi höll på jättemycket med skogsträdgårdsodling. Men vi använde det till våra pop-up-bygglekar också. Och när vi till slut fick modet att skriva en ansökan för att starta en permanent bygglek så använde vi Växtverket för den ansökan. På den tiden så var ju Växtverket en liten förening med typ 2 stycken eller 3 stycken som jobbade och med tiden så växte vi. Så just nu så är vi kanske 15 stycken. Och då är vi i olika slags pedagoger. Vi är hållbarhetspedagoger, naturpedagoger och sådana där designer som jag. Sen så har vi landskapsarkitekter och trädgårdsmästare så att vi har en kompetens till att göra i olika slags projekt idag. Och det som förenar de som jobbar i föreningen är att vi vill jobba för bättre städer för barn. Med tiden så har det ju växt från att mest vara odling och bygglek till att bli en hel massa olika projekt. Just nu håller vi på med kanske 15 olika. Just nu är jag projektledare för ett annat allsvenskt som heter Gatulabba som är mycket krångligare och komplexare för att vi försöker lista ut hur man ska kunna öka barns rörelsefrihet i städer. Men vi jobbar också med platsutveckling som att förvandla de här mellanrummen i städerna till gemenskapsytor och profilera bibliotek med gröna profiler. Och resande verkstad är någon slags pop-up byggleksverksamhet. Och det som vi gör mycket då det är att vi gör. Vi tycker mer om att göra än att prata. Vi tycker om att ta snabba beslut och sen testa det. Och så gör vi det då tillsammans med de människorna som finns på platsen och börjar med barnen. Så att vi prototypar mycket. Har barnen idéer så prototypar vi det i skala 1-1. Och ser vad det får för konsekvenser. Och inser vi då att men den här platsen måste verkligen byggas om. Det här som vi har kommit fram till, det behöver faktiskt hända. Då försöker vi hitta vägar framåt för att implementera det. Men tillbaka till Guldängen. Så, var var vi någonstans? 2014 pop-up-bygglekar. 2015 och 2016 övertalade vi Malmö stad att tro på den här idén. Vi hade liksom ganska mycket tur också för att nu är det ju länge sedan, men på den tiden hon som hade hand om lekplatser, Caroline Larsson. Hon hade också en dröm om att starta bygglek, men hon hade ingen aning om hur hon skulle ro det i land. Så vi fick henne bakom oss. Och vi fick en avsiktsförklaring från kommunen att om det här lyckas och är en succé med Arvsfonden. Om ni liksom testar det här under 3 år med Arvsfonden och visar för oss att det går, då så ska vi permanenta platsen.
Så det tyckte ju då Arvsfonden lät jättebra. Så då fick vi projektpengarna för de här 3 åren. Och så satte vi 2 containrar i en park i ett så här socialt utsatt område. Så att barnen från de fina områdena fick bussas till de där områdena som det bara hördes dåligt om i nyheterna. Och så fick de ha bygglek där. Och det här Guldängen, vi startade i april 2017. Och då så körde vi med på loven öppet för alla. Alla får komma och bygga. På terminerna att det är skolor, förskolor och fritids. Så att det är fritids på på eftermiddagarna och förskolor mycket på förmiddagarna. Sen har vi familjeodling och olika grejer på kvällarna. Vi fick också igenom att det finns ingen inhägnad. Det finns en viss inhägnad, fast den liksom är mer som en markering av att här tar vårt område slut. Men det finns liksom inga så här, i början så ville kommunen gärna att vi skulle ha så här höga staket. Så att ingen skulle kunna komma in på platsen när vi inte bemannade den längre. Men då missar man ju en massa, för att så som vi har Guldängen nu så är den använd konstant. Inte bara när vi bemannar den. För att när vi liksom går hem, då kommer folk och grillar eller har barnkalas eller liksom leker på vägen hem från förskolan i kojorna. Eller de här banden, för att vi har liksom väldigt mycket replokaler på Norra Grängesbergsgatan nära. Kommer de att ta bandbilder. Så att det har varit väldigt bra för oss att slippa de här stora staketen som liksom bara visar att här är det farligt. För vi tar ju in redskapen. Liksom. Det är ju kojvärlden som finns kvar. Ja, så här kan det se ut. Det är väldigt färgsprakande och vissa tycker att det ser galet och skräpigt och kaosigt ut och andra tycker att det är jättevackert. Och jag tänkte egentligen att jag skulle berätta att det här med bygglek inte är vår idé, men ni kan allt det där för att det sa till exempel Penny jättemycket om. Här är London 65. Men sen så då vad vi har haft och vad vi har använt för argument för att få igenom det här med kommunen. Om varför det är så himla bra med bygglek. Och varför de ska våga gå med på det. Så har vi tjatat väldigt mycket om precis det här. Utmaning. Att barn, tänk liksom jämför den här endimensionella förutsägbara lekplatsen som ni ser framför er, den standardiserade med en bygglek. Att man måste komma dit, man måste samarbeta med sina kompisar, man kan inte bygga en koja själv. Inser man ganska snabbt. Man får samarbeta. Men det är ingen som säger åt en att samarbeta, vilket gör att man samarbetar bättre. Det är liksom ingen som säger åt dig att det här är en utmaning som du måste ta dig över. Utan du blir dragen in i den. Och sen så plötsligt så står du och ser att du har byggt en koja själv. Och en timme innan det så har du kanske inte ens hållit i någon såg. Och att det är förut i ditt liv. Och att det liksom kan hända, att det händer dagligen. Gör ju att barnen bara känner shit, jag kan. Och så går de runt och så börjar de bära sina brädor eller tvingar oss att bära sina brädor. För plötsligt när de kommer dit är de väldigt blyga och lite så här, menar ni verkligen? Men de byter ju direkt. Så efter några minuter så börjar de liksom förklara för oss hur de ska ha det och vilka brädor de vill ha och pekar och så får vi dra ner dem och bära dit dem. Så det är ju
Spännande. Riskbedömning har vi ju pratat väldigt mycket om de här dagarna. Men det finns väl ingen bättre ställe att träna sig i liksom en trygg riskbedömning än på en bygglek, för att vi står och ser när de sågar. Vi sågar inte åt dem. Det är självklart så kan de liksom råka såga sig i fingret. Men då fortsätter de liksom inte såga. De sågar inte av sig armen. Vi har plåster. Plåsterna går också väldigt ofta till mammor och pappor som tänker att de liksom ska vara jättekontrollerande. Så de kollar på barnen och så gör de sig själva illa. En annan sak är ju då att eftersom bygglekar är bemannade lekplatser så skapar det trygghet i området. Det finns en stor poäng i att bygglekar är bemannade lekplatser, för det skapar en massa relationer. Det skapar inte bara relationer mellan barnen och de som jobbar på platsen. För att grannarna börjar komma med sina hundar och prata med oss i parken, och sen så börjar de hålla koll på byggleken åt oss, och så börjar de prata om de inte kan hjälpa till att skörda eller liksom får man göra det. Och sen helt plötsligt så är de ingrottade i verksamheten. Och sen så börjar de hänga på gräsmattan och ha picknick. De börjar grilla. Vi byggde Guldängen på en plats som var öde och tom. Men det fanns en förskola precis bredvid byggleken. Bredvid parken, det fanns ingen bygglek. De använde inte den parken för att de sa att den var otrygg och för att det var för mycket hundbajs. Och det var också en barriär för att på andra sidan så ligger Pågans. Så det är liksom egentligen bara en grön barriär mot industrin. Så att när man har skapat byggleken så har man också skapat parken, för att man har skapat karaktären, platsen. Så nu spelar de brännboll i parken och de grillar och de vad gör man mer? Solbadar. Det finns en annan potential, och det är då att använda byggleken som en utpedagogisk lärmiljö. Så gör vi. Vi tar inte 25 barn och stoppar dem vid ett sågbord på samma gång, utan det kanske kommer 25 barn, för skolor vill ju ha det så. Och så när de kommer så delar vi upp dem i mindre grupper, så vissa odlar, andra bygger, och sen så är kanske den tredje gruppen med utepedagogen och lär sig om bina eller gör något annat. Och sådana här utepedagogiska lärmiljöer behövs ju verkligen, i alla fall i Malmö där det inte ens finns en naturskola. Jag ska också säga, jag vet inte om jag har sagt det. Guldängen är alltså hälften bygglek och hälften odling. Och det är en väldigt bra grej för oss, för att när man kommer, det är inte alla som har lust att liksom gå in i det intensiva och snabba och kreativa som bygglek är, utan ibland har man lust för att göra någonting som är lugnare och harmoniskare. Och då är det väldigt skönt att ha odling också. Så vad var vi nu? Vi hade allmänna arvsfondsbidrag för att starta upp det här. Och det tog under de 3 åren som vi hade det, så visste vi att vi tänkte liksom att det här kommer ändå inte bara liksom permanenta så här av kommunen på en gång. Så vi hade en referensgrupp med kommuntjänstemän under alla 3 åren.
Och vi pratade regelbundet om hur vi skulle lyckas och permanenta det här. Och vi blev väldigt runtbollade mellan alla förvaltningar. Vår dröm var att vi skulle ha ett IOP, alltså ett idéburet offentligt partnerskap, med alla de förvaltningarna som vi tyckte liksom fick ut någonting av bygglek. Vi har så mycket skolor och förskolebarn där, så vi vill liksom ha in grundskoleförvaltningen och förskoleförvaltningen. Vi har också väldigt mycket fritids där, så vi vill ha in fritidsförvaltningen. Alltså vi vill ha fastighets- och gatukontoret och miljöförvaltningen. Och alla de satt med i referensgruppen. Men när man betyder något för så många olika förvaltningar, då faller man också liksom mellan stolarna. Så att vi fick liksom inte ihop det. Vi blev bara så här runtbollade från en förvaltning till nästa förvaltning till nästa. Så till slut så insåg vi att vi var tvungna att sluta mäsa och sluta prata med kommuntjänstemän bara för att vi trivdes så himla bra med kommuntjänstemän, och våga prata med politiker. Och då började det ju gå lite bättre. Så det som är så skönt med att vara en förening, det är ju också att man liksom, vi kan ju bestämma över oss själva. Vi kan ju gå till politikerna och säga: kom till oss, prata med oss, ha möte med oss, vi behöver det här. Och så gjorde vi det. Och 2020 fick vi ett litet stöd från kommunstyrelsen för att överleva lite. Tills då 2021 tekniska nämnden gick med på att utreda om de inte kunde starta ett IOP med oss. Och då fick vi ett litet stöd medan de utredde det. Det tog också ett år. Och sen till slut 28 december i fjol var jag och någon kommuntjänsteman från FKK ensamma på Stadshuset och stod och skrev på det här IOP-avtalet. Och jag tänker att ni kanske vet vad ett IOP är, men det är ungefär som ett ramavtal fast för föreningar. Så det är liksom ett samarbetsavtal. Inte jättesvårt att göra, men ändå sjukt svårt att göra. Det var det var fastighets- och gatukontorets första IOP som de hade gjort, och det hade tagit dem 5 år att få det till stånd, och in på liksom sista dagen så var det jurister som kämpade emot det. Men nu har vi liksom en permanent bygglek. Och vi har en samarbetsform för det och en finansiering. Så att det är den här vägen då, och det var också en diskussion liksom, skulle det gå över i kommunal regi, eller ska vi fortsätta driva det här som förening fast med verksamhetsstöd från kommunen? Och för oss så var det viktigt att vi fick lov att fortsätta att driva det som förening. Vi behöver den självständigheten. Vi behöver veta att vi kan hitta våra egna lösningar. Vi har fått göra det så många gånger. Försöka hitta vägar runt när det blir krångligt. Och att vi liksom har möjlighet att kämpa för vår egen överlevnad. Att vi har möjlighet att fortsätta ha liksom barnens perspektiv när vi känner att det håller på att tappas bort. Och att vi har möjlighet att ta vårt eget, att skapa den här attraktiva platsen, och att vi kan ta ut svängarna. Vi har liksom en action space. Sen har vi saker som vi kanske hade haft mycket bättre om vi var en del av kommunen. Vi hade kunnat ta in i deras nätverk. Vi har alltid haft problem med att vi har känt att det är pedagogerna som är mest engagerade, som redan ger sina barn mest, liksom, som också kommer till oss. Yes. Jag går vidare.
Och vi hade kanske haft mindre problem med upphandling. Så det som jag vill skicka med också då är att ibland så kommer kommunen till oss och frågar hur ska vi göra. Vi har inte lyckats. Vi försökte med bygglek, men vi anställde till och med en snickare, men barnen var inte intresserade och vi hade ritningar och allt. Så bara, men ni ska inte ha ritningar och ni ska inte ha snickare. Ni måste ha tillit liksom, och ni måste ha mod istället. Det är där som barnens flow och leklust dör. När ni ber dem jobba med ritningar. Resultatet kan inte spela roll. Det är flowet i leken. Och den sista. Ni får driva bygglek. Det går jättebra. Det är borttaget från säkerhetsstandarden. Tack så mycket, Sara. Och vill ni veta vad det är, så finns det en bok som vi har skrivit. Det är väldigt spännande att höra allt det här. Och jag tänker ju naturligtvis då på... du kom fram till mig igår och sa till mig så här att jag tror att jag vet att du kommer att ställa för fråga. Och jag tror att nu ställer jag den frågan. Och så får hoppas jag att det är rätt. Ja. Vad tror du? Förflytta dig framåt. 20 år. 20 år. Var ser vi kring bygglek då? Alltså jag vet inte, för att jag liksom... Du ska stå också här för du kommer ut ur bilden hela tiden. Stå Jaha. still där. Jag vet inte, för att jag känner att jag har hållit på med det i 10 år. Ja. Det är fortfarande liksom bara 2 bygglekar i Sverige. Mm. Så om ingen startar någon så är det väl inte fler bygglekar om 20 år. Mm. Jag tror Karlstad kommun har kvar sin bygglek sedan 60-talet faktiskt. Så att det är inte helt utraderat, men det är få som är kvar. Och det behövs ju fler. Jag tycker också det är intressant att du säger att ni behövs som ideell förening. Jag vet inte hur många som var och såg filmen igår kväll där vi såg aktivister, konstnärer, lekfrämjare och barnrättsaktivister ta saken i egna händer även då med den här kollektiva uppslutningen kring att göra det man tyckte att man behövde och startade alla möjliga byggleksinspirerade verksamheter för barn. Och det var också vid sidan av, men det var ett enormt kraftfullt handlande för barns rätt till lek. Vad skulle du önska för slags rörelse för att vi ska komma därhän? Alltså bara liksom fler individer. Jag tror att det behövs fler individer. Man väntar på att någon annan ska ta första steget. Och vi behöver fler individer som tar första steget. Sen kommer andra hänga på. Mm. Ni hör den här uppmaningen nu allihop. Gå hem och prata med respektive kommun så kan vi ses här om Vi kommer år. hjälpa er. Ja, ta kontakt med Sara. Jag tackar dig för detta inspirerande föredrag. Ni hörde att jag sa till Sara att hon ska stå där vid pulpeten, och det är ju för att vi filmar det här. Hela dagen igår är filmad och dagen idag är filmad, och då är det viktigt att vi som står på scenen håller oss inom ramen. Så därför petade jag nu på Sara som hade en tendens att kliva ur bildrutan. Men jag ska också säga då att därför blir det ju den här dokumentationen, och den kommer ni att få på länk allihop. Och den här handout som Peter Gray pratade om, den har ni fått, men ni kommer att få den utskickade en gång till. Ni kommer att få den på länk igen. Utveckla förskolors och skolors fysiska miljö för att lyfta hela samhället. Boverkets nya vägledning för utemiljöer vid skolor och förskolor är rubriken på nästa. Det är Ulrika Åkerlund som är landskapsarkitekt och projektledare på Boverket. Ulrika har arbetat under många år med frågor som rör villkoren för barns utemiljöer i förskola och skola. Och du har också arbetat med flera nationella vägledningar som handlar om grönstrukturer, barns utemiljöer och ekosystemtjänster. Varsågod.
Tusen tack. Väldigt roligt att få vara här och presentera vår nya vägledning. Det är faktiskt premiärpresentation, i alla fall för min del. Det är första gången som vi publicerade vägledningen i sin helhet som vi faktiskt presenterar. Nu ska vi se. Där var jag och där var den. Men nu har ni suttit ner ganska länge och jag ska prata i sådär 25 minuter. Så att för att ni ska orka lyssna på mig så ställ er upp och så sträcker ni på er så mycket ni kan. Så här. Så att, bara gör vad ni vill för att syresätta kroppen. Ta en klunk vatten. Jag har visserligen gått hela förmiddagen, men till och med jag känner nu så det är fredag eftermiddag. Det har varit en tuff vecka, mycket människor, mycket intryck. Superkul. Man är lite trött. Ja, nu får ni sitta igen för nu ska jag prata. Men hur många här vet vad Boverket är för någonting? Okej, många men inte riktigt alla. Men det är i alla fall, för er som inte vet, så är det den centrala myndigheten i Sverige för planering, byggande och boende. Och vi har vårt huvudkontor i Karlskrona. Och bland annat så jobbar vi mycket med vägledningar kring PBL och det är den ingången vi har haft i det här arbetet. Flera av er kanske också har sett vår förra vägledning som vi tog fram 2015 som heter Ge plats för barn och unga. Som vi tog fram tillsammans med Movium i samband med att vi också släppte våra allmänna råd kring friytor vid skolor och förskolor. Sen efter det så fick vi ett uppdrag inom gestaltpolitik för gestaltad livsmiljö att ta fram en vägledning för både för inomhusmiljö och utomhusmiljö vid skolor och förskolor. Och det är den vägledningen jag ska berätta lite om nu som vi efter 4 år äntligen har färdigställt. Det kom en pandemi emellan. Det har varit lite kunskapsinhämtning och så. Men det ska jag berätta om. Och varför vill då Boverket prata om lek? Varför är vi här på en konferens som handlar om leken först? Skolor och förskolor handlar kanske inte primärt om lek. De styrs över en läroplan och så. Men faktum är att leken också måste få ta plats på skolor och förskolor. Och inte minst i utomhusmiljöerna där som faktiskt är oftast barnens egna rum där de får göra vad de själva vill. Det är det här fria rummet. Om klassrummet och inomhusmiljö mycket är lärarnas och pedagogernas rum så är ju också utomhusmiljön en viktigt rum för rekreation, återhämtning och för lek. Och jag ska prata lite, ibland blir det lite växlat inomhus och utomhusmiljö för vi försöker ändå i den här vägledningen koppla ihop inomhus och utomhus och försöka se det som en helhet. Det är liksom inte 2 separata delar. Men skola och förskola är som sagt en uppväxtmiljö. Om man ser från förskola till gymnasium så är det faktiskt hela barndomen från 0 till 18 år, 19 år ibland. Där också barn och unga tillbringar en majoritet av sin vakna tid och sin uppväxt. Men det är också en arbetsmiljö för alla de människor som arbetar i skolan. Skolan är ju och förskolan är en av Sveriges största arbetsplatser. Och också en viktig arbetsmiljö för dem. Och det är en livsmiljö där vi lever och umgås och socialiserar oss. En anledning till att vi också tar fram den här vägen är att det byggs väldigt mycket skolor och förskolor idag. Vi är mitt uppe i den byggprocessen nu och vi såg ju idag lite exempel på nya skolor. Och den här bilden har vi lånat från Göteborgs stad men de räknar med att växa med 250 000 nya invånare vilket kommer generera ett behov av 75 nya grundskolor och 185 nya förskolor. Det är alltså ganska mycket som är på gång i Sverige som kommer finnas behov av. Vilket också skapar ett behov av den här vägledningen. Den här vägledningen är tänkt som en sorts kunskapsöversikt men också att ge råd och stöd och inspel till och dokumenterad erfarenhet utifrån olika delar av landet vad gäller planering, byggande och förvaltning av skolor och förskolor. Vi har haft en ganska bred referensgrupp bestående av andra myndigheter men också SKR och en hel del kommuner och yrkesnätverk som Lärarförbundet och så. Och det har funnits ett väldigt aktivt samarbete med universitet och högskolor som SLU och arkitektskolan på KTH och de pedagogiska forskarna på högskolan i Gävle som vi hörde om igår.
Och målgrupperna, det är ju många som behöver lyssna på det här. Men vi har sett det som att vi har dels de här målgrupperna som är och då har de väldigt anpassade texter för, men beslutsfattare, beställare och skolhuvudmän som behöver ha en snabb ingång i frågorna. Och sen har vi lite djupare vägledning om hur man gör steg för steg till arkitekter och förvaltare, planerare och pedagoger. Och med arkitekter menar jag liksom inredningsarkitekter och landskapsarkitekter, alltså de som gestaltar helt enkelt. Ja, även pedagoger faktiskt i det här. För de behöver också, det här kan också vara ett stöd för dem i hur man kan använda rummet för att stödja undervisningen. Vägledningen i sig är uppdelad i 6 delar som jag tänkte gå in på lite snabbt. Jag gör några nedslag lite djupare. Men det är en del som handlar om strategiska vägval, alltså viktiga frågeställningar som man behöver ställa sig när man ska bygga nytt eller bygga om eller bygga till en förskola eller skola. Det handlar om vad ska det ha för uttryck? Lite historisk återblick av vad har vi byggt för skolor tidigare? Och vad vill vi kanske hur kommer framtidens skolor egentligen att behöva se ut? Det är en del som handlar om förskolan och skolan som en viktig del av samhällsbyggandet. Och vi har en del som, kanske den största delen, handlar om byggnaden och utemiljön och hur den ska gestaltas och utformas. Sen har vi lite om processen och vi har också regler och politiska mål som styr det här. Och vi har en exempelsamling. Men jag tänkte börja med det kanske mest komplicerade och det som är också väldigt viktigt att ha med sig. Det är att det är många olika lagar som styr skola och förskola. Man skulle kunna tro att det bara är skollagen eller PBL, men det är en massa olika lagstiftningar som påverkar hur skolor och förskolor och dess utemiljöer ska utformas. Det är ju plan- och bygglagen från vänster som reglerar själva byggnaden och brandsäkerheten, och Boverkets byggregler ska uppfyllas och Boverkets allmänna råd om friytor ska tas till hänsyn till. Det är ju miljöbalken och alla inomhusmiljöfrågor, tillsynsfrågor. Vi har skollagen som också inte i sig kanske ställer så stora krav, men det är läroplanerna finns det ju en hel del inspel som kan påverka. Vi har barnkonventionen som vi pratat mycket om här. Diskrimineringslagen, arbetsmiljölagstiftningen, inte att förglömma, som också ställer krav på hur den ska utformas. Lagen om skydd av olyckor och kulturmiljölagen för våra äldre skolor och förskolor. Men det finns faktiskt bara en lag som reglerar det här med att det ska finnas en utemiljö, och det är plan- och bygglagen. Det finns ingenting i skollagen eller någon annan lagstiftning att det ska finnas en skolgård eller förskolegård. Men i PBL så står det att det ska finnas en tillräckligt stor friyta som är lämplig för lek och utevistelse om man bygger en skola eller en förskola. Och då ska den finnas på tomten eller i närheten. Men det Boverket har sagt, och det vi sa 2015 och som fortfarande gäller, är ju att den här friytan ska ha ett visst antal kvaliteter, den ska vara tillräckligt stor, rymlig, det ska finnas vegetation, varierad topografi. Den ska vara ändamålsenlig för verksamheten. Var det någon som sa något? Nej. Och den ska ligga i direkt anslutning till verksamheten också. Så man kan inte hänvisa till en närliggande park. Så. Men gestaltningen av skolor och förskolor, hur ska den då se ut? Jo, vi har 3 viktiga medskick som vi ska göra. För det första så är det gestaltning är en strategisk viktig samhällsplaneringsfråga. Det är inte en fråga som handlar om fasader eller utformning. Gestaltningsfrågor startar egentligen redan i den strategiska översiktliga planeringen, där man bestämmer var skolor ska ta fram principer för var skolor och förskolor ska ligga någonstans. Man skapar förutsättningar för detta. Man kanske tar fram riktlinjer för hur stora friytorna ska vara. Man kanske behöver ha också
tankar kring hur man ska kunna samnyttja lokaler tillsammans med andra samhällsfunktioner som bibliotek. Var de ska ligga i förhållande till var barn och unga bor, så att barnen kan ta sig dit på egen hand. Eller åtminstone med kollektivtrafik och inte behöva bli skjutsade. Och också hur man ska kunna samnyttja utemiljöer. Så att egentligen behöver de här frågorna komma in redan på översiktsplaneringsstadiet. Det är inte en fråga för barn- och ungdomsförvaltningen, för utbildningsförvaltningen eller kunskapsförvaltningen. Det är en väldigt stor samhällsfråga. Och gestaltningar av skolor och förskolor behöver också utgå från verksamhetens behov och stödja lärande och välbefinnande. Och vad menar vi då med det? Jo, men vi menar ju att inomhusmiljön och utomhusmiljön, de är rymliga och kompletterar varandra. Det är inte två helt skilda saker, de måste hänga ihop. Universell utformning och valmöjligheter skapar likvärdiga förutsättningar för lärande och utveckling. Och att investeringar i god kvalitet lönar sig. Den här bilden är från Alingsås faktiskt, i Hemsjö skola. Nu är det en vinterbild, men den ser den inte så grön här. Men det är en väldigt fin skola som är byggd med väldigt fina material och fina uttryck, men också tar ett väldigt fin hänsyn till kulturmiljön den ligger i. Och tar bevarat det här fina trädet som står också vid ett kulturminne. Och vi pratade en hel del om storlek igår och hur stora utemiljöer ska vara för att de ska vara ändamålsenliga. Och det här var ju en av de stora frågorna när vi tog fram förra vägledningen, och det blev också en stor fråga när vi tog fram den här. Och vi vände oss därför till SLU, till Märit Jansson och hennes kollegor på Sveriges lantbruksuniversitet på Alnarp för att fråga, vad säger forskningen? Finns det någon så här brytlinje? Vad finns det för samband mellan yta och barns lek och barns behov av miljöer? Och utifrån den forskningen och den sammanställningen som vi fick där så kunde man se att för att få riktigt bra utemiljöer för förskola så behöver man ha kanske en totalyta på ungefär 3000 kvadratmeter. Det var ett ganska stort spann också mellan vad liksom man skulle säga hur stora ytorna skulle vara. Men man kunde se att det gick någon sorts gräns där vid 20 kvadratmeter per barn. Att där fanns det ett tydligt tecken på slitage. Och om man hade 10 kvadratmeter per barn så blev det väldigt mycket hårdgjort och kanske inte de här kvalitativa miljöerna. Och också vi tittade också på vilka miljöer som är bra för barn. Och då kunde man se att det var mycket av de här grönskande miljöerna, och det har vi också pratat jättemycket om här. De här fria miljöerna där man kan med mycket löst material och så. Och då behöver man ha ganska stora ytor, som mellan 30 och 40 kvadratmeter för förskola. Vi gjorde en liknande skiss för F-6 som kanske har lite andra behov. Lite större barn behöver ju dels behov av större yta. Där räcker det inte med 3000 kvadrat. Där kanske man behöver 6000 till 10 000 kvadrat istället, visade de studier som vi hittade. Men å andra sidan kanske 30 kvadratmeter per barn. Man kanske behöver också lite mer bollytor och sportytor. Och så. Och för högstadiet så behöver man ytterligare andra typer av miljöer, men det grönska är fortfarande viktigt för högskolebarn eller högstadiebarn, även fast det inte främjar deras fysiska aktivitet på samma sätt, utan kanske behöver andra saker. Men ytan har definitivt betydelse. Sen är ju inte yta allt. Och det vet ju säkert alla av er. Men jag tänkte bara ge ett litet exempel. Vi var i Brogårdaskolan förra året på besök. Och Brogårdaskolan är Bjuv, är ganska nybyggd. Det är en fantastisk skola. Om ni vill göra ett fint studiebesök så ska ni åka dit. Det är ritat av Co-design. Otroligt fina lärmiljöer inomhus. Men den här är ju då dimensionerad för 470 till 500 elever, och det är en jättestor skolgård på 14 000 kvadratmeter med 30 kvadratmeter per elev. Men när vi var där så upplevde ändå både pedagoger och elever att den var för liten. Och det har nog lite att göra med hur själva
hur byggnaden är placerad liksom på tomten. Att det blir väldigt mycket små restytor liksom, som inte blir så användbara och lekbara. Så hela tiden har den här liksom, placeringen av byggnaden har otroligt stor betydelse för lekbarheten och vilken form på ytorna som faktiskt skapas. Det här. Som tur var i Bjuv, ska jag säga till deras försvar, de hade faktiskt en ganska stor tomt i närheten som de ska integrera med skolan nu, så att det kommer lösa sig. De kommer få en tillräckligt stor utemiljö. Men yta är inte allt, såklart. Vi trycker mycket på det här med grönskade utemiljöer och det här har vi pratat om hela konferensen, så jag tänker inte gå in på det. Men det här finns också med väldigt starkt i vägledningar. Ta tillvara så mycket av den befintliga vegetationen som möjligt. Integrera grönskan i alla delar av utemiljön. Ta tillvara på lekpotentialen som natur och naturlika planteringar ger. Och ha varierad topografi i utemiljön. För det stimulerar till lek och springa utevistelse. Och man kan ju faktiskt se utemiljön också som en förlängning av klassrummet. Och ta den diskussionen. Och beakta behovet av återhämtande restaurativa miljöer på förskolor och skolgårdar. Och jag tänkte också ge ett exempel. Det här är från Källans skola i Ystad. Har vi någon från Ystad här? Det här är ju bara en del av skolgården faktiskt. Men den är ju... där finns det ganska stora gröna ytor med naturlika planteringar som också är nedsänkta. Och som tar allt dagvatten från hela tomten. Som jag tror kommer bli väldigt fina miljöer framöver. Det här var helt nyanlagt. Men den här gestaltningen måste hänga med i hela kedjan. Alltså, från den stora skalan ner till den lilla skalan till de omsorgsfullt gestaltade funktionerna. Från grinder och entrén till cykelparkeringen, till lekredskapen och hur det integreras och till de återhämtande miljöerna. Det måste också vara rörelserika miljöer där barnen som lockar till lek och rörelse och olika åldrar behöver olika typer av stimulans. Den här bilden som är uppe till höger är ju från Lund med ett projekt som heter Equalizer som ett sätt att försöka få både pojkar och flickor att röra sig mer, få lite mer på en befintlig skola. Och det behöver också vara hälsosamma utemiljöer, alltså både beträffande ljud och ljus. Och framförallt ljud och buller kan ju vara en sån begränsande faktor, framförallt i täta stadsmiljöer där det kan vara väldigt bullrigt. Men jag vill också slå ett slag för just att värna om vegetationen på de här ytorna, för det ger väldigt mycket bra skugga. Och släpper igenom tillräckligt med dagsljus och solljus för att man ska kunna bilda D-vitamin i huden. Så att en trätäckning på ungefär 50% som är täckt av grönska ger en lagom dos av både sol och skugga. Vi lyfter också det här med zoner och övergångar. Vi pratade om zoner idag när vi gör det i alla fall idag i Eklunden och har den här trygga zonen kanske närmast och sen har en lite mer vildare zon och sen en vidlyftig zon med rörelserik zon för att sen längst ut ha en vild och fri zon. Men det är såklart inte, man kan ha lite olika zoner utspritt också. Man behöver ju lite återhämtande och vilda platser även närmare själva byggnaden. Och det här tycker jag är ett fint exempel på den här lite zonindelningen men en väldigt trygg zon närmast huset. Det är Kulparksskolan i Lund. Vid entréerna men sen en mer vidlyftig zon och rörelserik zon. Och fotografen har väl stått här i den vilda zonen. Vill också slå ett slag för konstens roll. Och konsten kan man ju också använda i utemiljön för att skapa identitet och upplevelser. Och det här är ett konstverk också från Källan i Ystad av Talevangen som har skapat mystiska havsfigurer som i brons, gjutna i brons, som står i sandlådan som barnen får leka på. Så konstverk behöver inte bara vara en skulptur, det kan ju vara någonting också användbart och lekbart.
Sist men inte minst så vill jag slå ett slag för processen och hur man jobbar med skolan. Och ett viktigt budskap här är ju att gestaltning av skolor och förskolor pågår i alla skeden. Från strategisk planering till byggande och ner till förvaltning. Det är inte någonting som bara görs i projekteringsskedet eller så. Utan gestaltningsidéer måste vara mer tidigt från början och följa med hela processen. Och vi har försökt bena ut den här processkedjan liksom, i olika delmoment. Vi har gjort jättemycket intervjuer med olika kommuner som har byggt skolor och förskolor för att se vad är framgångsfaktorerna, vad är det bästa, liksom, hur kan man verkligen jobba. Och ett viktigt medskick här är ju att kommunen måste ha en bra övergripande planering. Och har man pedagogiska program eller funktionsprogram eller lokalförsörjningsprogram eller en översiktsplan som lyfter de här sakerna eller kapacitetsutredningar, så är det superbra stöd för att faktiskt få själva projektprocessen att fungera. Från idé till vision ner till faktiskt genomförande och förvaltning. Och jag tänkte bara ge ett kort exempel på Umeå kommun som har tagit fram ett funktionsprogram för förskola. Och de pekar framförallt på att man måste hålla koll på sin egen process. För processen ser ju olika ut i olika kommuner. Men som ni ser här så är det ju många olika aktörer som är involverade i processen att bygga en förskola. Det är bygglov, detaljplanering, mark- och exploatering, fastighet och verksamheter och nämnd. Och att den är ganska kringelikrokig den här. Liksom. Men väl man känner till att den är kringelikrokig så kan man också navigera i den. Och, så det är ett väldigt bra tips att ta fram ett funktionsprogram. Ja, vad säger då Boverket om friyta på tak och balkonger? Är det välgestaltade utemiljöer? Ja, alltså det är klart att de kan få finnas, men att de bör bedömas som kompletterande friytor. Och att vi bör undvika så långt möjligt friytor på tak och balkonger i alla fall som enda friyta. Dels för att den har bristande tillgänglighet, att barnen oftast inte får vistas på egen hand och de kan inte gå dit själva heller efter skola eller så. Det är också begränsade lekkvaliteter genom att det är svårt att få till löst material och vegetation. Så avslutningsvis ska jag bara säga att jag vill slå ett slag för en gestaltad och granskande livsmiljö i skolor och förskolor. Och att man måste ha med sig att gestaltningen sker i alla skeden, från strategisk planering till byggande och förvaltning. Alla måste vara med på tåget för att hålla ihop det här. Och att det måste utgå från verksamhetens behov för att skapa ändamålsenliga och upplevelserika och hållbara miljöer. Man måste ha en dialog med skolorna och förskolorna, med verksamheten, med barnen. För att gestalta livsmiljö är någonting vi skapar tillsammans. Det är inte en fråga för arkitekter, utan vi är alla med och skapar den. Och ett viktigt medskick också från politiken för gestaltad livsmiljö är att det offentliga har ett stort ansvar och ska agera föredömligt. Vilket är en uppmaning till alla kommuner och statliga myndigheter att faktiskt verka för en bra fina lösningar. Mm. Så, tack! Tack. En liten kort fråga innan vi ska bryta för kaffe. Hur skulle du från Boverket vilja se att man använder vägledningen? Ja, jag skulle nog vilja att man såg den som ett bra diskussionsunderlag och kunskapsunderlag. Men också, jag tänker i det här sammanhanget kan man ju också använda det som en hävstång för de här frågorna. Mm. Vi har väldigt mycket på fötterna när vi pratar om vad vi vet är bra utemiljöer för barn och unga. Så att vill man argumentera för de sakerna och hämta stöd någonstans ifrån så kan man absolut använda det som ett uppslagsverk. Mm. Sen får man jättegärna också återkoppla, tycker jag. Det är alltid roligt att höra vad är det som funkar, vad är det som inte funkar. Så, det här är ju inget statiskt dokument. Vi har flyttat fram positionerna ytterligare lite nu, men vi
vi behöver göra mer. Och det händer ju mycket i praktiken som vi också måste... Så det är dialog egentligen som ni vill också ha kontakt. Det tycker jag att alla vägledningar är egentligen. Absolut. Det finns inga sanningar eller så, utan det Nej. finns... Levande dokument. Ja. Och hur får man tag i vägledningen? Ja, då går man in på Boverkets webbplats och det finns en kort version, eller så kan man googla eller kan man skriva in skolor och förskolor, så kommer man dit. Fint. Tack så mycket. Nu har vi en fikarast, en halvtimme, och det finns alltså kaffe och någonting att tugga på. Energirikt både där och där, så man kan gå åt båda hållen och slipper att stå och köa och trängas för mycket. Så sitter vi alla ner på våra platser 3:00, så återtar vi programmet. Välkomna tillbaka efter kaffet. Hoppas ni nu, det låter som ni är pigga igen. Due to our visitors from Paris, the next lecture is going to be a discussion in English. What's fear got to do with it? On the role of architects and artists, real estate management, municipal activities, and civil associations in the co-creation of our societies. Det är Therese Kristiansson and Joanna Zawieva who is here. Therese Kristiansson is an artist, architect and researcher, and part of the art, architecture and design collaboration Mycket, working from a set of interacting perspectives, theatre productions, permanent public spaces, arts and crafts, exhibitions, animations, text and theory production. And Joanna Zawieva is an architect responsible for urban development at the Public Art Agency, Sweden. They will be discussing a specific collaborative project in Jönköping, a Swedish town. How can you involve young people? What is required to make it possible? Welcome. Thank you. Thank Titti. you. Tack Titti. And we'll start with a 10 minutes presentation from Therese, and then we'll have a discussion. I can have this You table. can change side. And I'll start just with introducing that it's both a collaborative project, but it's also a collaboration that the institution I represent had with Mycket and Yes. us directly. True. So True. please, Therese. Thank you, and I'll try my best in Swedish. Let's see, jumping forward. There we go. Okay, briefly, this is my group Mycket, and I was just going to say very short that it's been really inspiring to listen to the presentations during the afternoon, and the perspectives of using what is at hand and in the forest. And that's what I actually do nowadays mostly, but we're going to present another kind of project with another group in another context and what was needed there, which was the project called Kepsen, or the ball cap, a site for dance and movement on Råslätt, which we initiated in 2016. And Kepsen was a part of a project that was run through the Swedish Art Agency called Konst-händer, Art Happens, where civil society, or specifically parts of civil society where there was low degree of voting, which was predominantly in the Million Housing project area, that they could apply to Statens konstråd with an idea that they wanted artists or architects to develop and help them with. And 153 applications came in from the country, I think, and 15 were selected, and amongst them Råslätt, which is just such a neighborhood in Jönköping. And the process was that Råslätt was chosen as a good place for opportunity to make a kind of project in the public realm.
And we were kind of selected to date people from Roslet and see if we would match as artist and civil society. And let's see, who the group that Roslet had kind of promoted to make this application for was a dance group called Mixed Dancers. And it was actually the mother of Sibel Akdogan and Samantha Akdogan who started this dance group when they were 12 years old, that said to the to the Youth center? youth center, kind of all fritidsförvaltning. Okay. Yeah, Sorry. that they thought that these girls had like a training room in the cellar in the culture center on Roslet, but they thought that this activity should have a place in the public realm, outdoors, where they were visible, training together with soccer, basketball, and other activities that are where girls also partake, but this activity, dancing, had no place in the public realm. So they wanted to focus extra on maybe a predominantly female activity in the public realm. So we started working with mixed dancers. And you see Sibel on that image there. I know I have to be very fast, so I'll go fast through this. And in this process of like building something together with mixed dancers, me and my colleagues from Mycket were like, okay, we have to start dancing with them, we have to start checking out the neighborhood, but also the other people living in Roslet and the school, the preschools association, because if you build a new public space in this way, you have so many fears of if it's going to work, are people going to like it, are other groups than mixed dancers going to like it, are mixed dancers even going to use it at the end, right? It's kind of a very fragile process. And we try to work with those processes by doing stuff together. And one of our methods is, we call it, doing in groups, digs. So we had these like dance and doing workshops on Roslet on different sites, testing out how these sites worked if they were to be a public space for dancing. And what these site investigations also showed was not only like, oh, how does it work to dance here outside, but also neighbors coming, parents coming, people passing by. So at the same time informing about the project, but also learning what it would mean if you would make this space permanent, how it would work. So you see dancers with exactly making these dance paintings while testing out the side adjacent to the school and seeing what that would mean if we would have a dance space there. Then we had another dig where at a part in Roslet where there already existed a kind of stage which was used for performances on, for example, the Roslet Day. And it was a really sad building that we thought that we can redecorate this and try it out as a space for rehearsal at the same time. And maybe 100 kids show up and everyone gets to paint and dance and do whatever they want. And then at the end, we kind of wrap it a little bit. And then what this workshop showed was that site did not work so well. It's too off. It wasn't on the main route where the group felt comfortable. But we left this piece, which still stands today, and it can still function as a stage for more stage events and not for these more rehearsal events, which we were after, or rehearsal practices. So after doing these test sites, we also kind of discussed and modeled and sketched a lot with mixed dancers, but also with Roslet's community at large. So they had this fantastic model in Roslet called Rosletsmodellen, where different representatives from civil society came to monthly meetings where the church comes, Hyresgästförening, Tenant Association, I think it's called, the commune, the school, preschools, and they talk about what's happening in Roslet, because there is also, Roslet is defined as one of, it's called utsatt område, which means that it's an area where
criminal groups have an impact on civil society, you can say. So there's a lot of questions and concerns concerning building a new public space that's aimed at teenagers with the potentiality of being a place for hanging out. For some people in a negative sense, we try to see it as a place for hanging out in a positive sense, if we can create a good space for hanging out with a lot of people using it and creating a safe space in that way. So lots of discussions back and forth, where we also kind of let the aesthetics of mixed dancers, the aesthetics from hip hop, from different dance culture, go into the design. We work a lot with very messy material, not too nice renderings, not too well-made architectural drawings, so that it will be easier to actually talk about and communicate aesthetics and form and function. This took quite a while, and during this process we actually applied for extra money. There was initially funding from Statens konstråd, but it wasn't enough. But the fantastic housing company Vettehem also wanted to finance a part of it, but there was actually also money from Boverket for, I think it was called outdoor environments in utsatta områden, in you could say socioeconomically strained areas. So we got that funding, which even made it possible to build a permanent structure, because the funding initially had just been for temporary testing. And it became this, a giant ball cap with its visor pointing to the school. Let's see if I can get this little movie on. No. Which we inaugurated with lots of kids from the school, and as I said, initially was very targeted toward mixed dances, but when it was also obviously made for the entire of Råslet and has been used by lots of different groups after that. And you also have a sound system here. Yeah, you exactly. didn't mention. Sorry. So there's also, I mean, there's a, Bluetooth, very good sound system. So it can be used a lot of groups for different kind of sound requiring activities. And this was inaugurated 2020. Yeah. Just before the pandemics, and then we heard that during the pandemics that them also organized different summer activities. Yeah. So it also came in time for I think new way of meeting. I mean, Vettehem, because it's one thing to, this thing, I was thinking if we tie it to the fear, I mean, there was a lot of fear involved in this project, as I said, but also then once, let's say you have a good process and people agree and involved, the community at large, are on it kind of, but then what happens afterwards, and Vettehem has put aside money so that they can continue programming Kepsen for different events, so that different groups get money to use it in different ways, really encouraging it kind of. So I want to ask you many things, because I love speaking with you about this project. We just we commissioned a text from Mycket on this project, also relating to the question of fear. But before touching upon that, if we'll have time, I want to go back to what you said when you mentioned aesthetics and working with mixed dances aesthetics, because this is a very playful process in some way that you've done. Characterized with an ability to listen, but also this questioning of aesthetics. And Mycket, you've several times been mentioning publicly that public space doesn't come in one size fits all, that actually aesthetics is a question of like symbolic accessibility. Who feels entitled to a place or welcome to a place? And and it also, in some ways it's a question of fear being an artist and an architect, because you let go, entering this process, you have to let go of certain control. Yeah, absolutely. You mentioned the Hotel Malaysia. Yeah, exactly. No, we're exactly so. That's our strong belief that
that also in the representation in a built environment, there has to be a multitude of aesthetics so that people with multitude of cultural history and context can feel that they actually are mirrored. So that's also like one size doesn't fit all aesthetically, and then functionally we should have different functions. But exactly, I mean, working with mixed dancers, they have like a very sleek aesthetics. They loved this hotel in Malaysia, which was like super glossy, where they had stayed for a dance competition. And actually, I come from a really crafty, I like handicraft and like wooden telled. But I mean, we were like, zip, and like, okay, so what? And we went home to their homes and got to see their interior designs and like sleek stuff. And when we also were like, oh, what if the dance floor could have kids steps dancing, permanently? They're like, oh, no. Like it's so unserious. So really trying to be like, and we were like, oh, what are we going to design? Are we going to even like it? But we love it. I mean, it's one kind of aesthetics, and I can love this, whereas I also love stuff that are like made of just wood with just, very natural style or whatever. But this was fitted here and was needed here also for this kind of group to be represented in Roaslet also. And then we often touch upon the question of fear. And fear, I mean, fear is a strong word, but I mean, nervousness, insecurity, and on different levels, because it's as you mentioned, it's very safe to design a project on a distance and project fantasies, but to actually engage, it's scary, and it's scary to meet people, and it's scary to meet certain people more than other people, and then it's scary to be an artist, to get your hands dirty in a situation full of compromises. So and then of course, like the housing association, we're also maybe a bit nervous. Are you this sleek artist that will just come and leave something? So this, I mean, there's something with building trust on so many levels. Yeah, no, absolutely. I mean, we had some. I mean, because we work a lot with gender and representation and trying to like restructure. Also from an anti-racist perspective, so sometimes we're taken into projects where we have very little say actually, and maybe are used as some kind of pink washing, or you could even say, right? So we were afraid of like, we don't want to make also the group we work with disappointed, mixed dancers. Can we hold what we promise? And as you said, Vetten were like, oh no, architects with dreams that no one will use. Oh, I mean, and I respect them for that fear too. Wait, what was your question? I'm not sure what my question was. Like, but maybe the given question is so how do you build that trust? Maybe how do you build that trust? No, exactly. We try to be exactly so. From this experience of other projects, at the end we were like, okay, we're going to be very open. We're going to try to be vulnerable and open with our own fears. We were also like initially afraid. Just holding huge workshops for 200 kids who potentially come is also scary. Like, but trying to be asking for help, telling about our fears, using the entire of Roaslet, this Roaslets modeling group, for help, and telling them like, okay, we also have fears about that it could potentially become a bad hangout. Okay, let's talk about it. How can we prevent that? And I mean, it's a little sad that the police didn't want this project to happen, and they didn't even want to be part of the process. And now they're super happy about it because it actually made the space safer. But so it's kind of like, why wouldn't the police have helped us? Even if they see like this is being built, shouldn't we at least be there with our knowledge? And so something about trying to be transparent and open, a little bit softer, and not knowing exactly where it's going to go, but be open during the process, which is scary, of course. But if you have a good team with you, and I felt that Vettehem is a pretty responsible housing company, that they also managed to have like an open end to where the project should go, it felt more okay. I would add from my perspective, working as an architect curator in several of these projects, where you sort of balance the open process with also the need for a certain framework where you're very outspoken about what can happen
when you engage. I mean, maybe that's the learning I take with me working intensely 2016 to 2018 with these projects, that being an architect in art fields, it's very interesting with open processes and discussing what's a public space and how can we engage. But being a civic society, maybe working, volunteering, I don't know, maybe not having the monthly paycheck coming in. You might need, okay, so we're going to meet 5 times. We have a budget of 500,000. We're going to apply for more. It can end up being a sculpture or a dance place or a process. And that balancing that, being able to herberera ovissheten, like being not knowing, but being clear about what the framework is for not knowing, is absolutely is a challenge, but it's also fantastic. It's also like Ruben said yesterday. Is he still here? Like no, that when he was presenting his project, like that we have to träna oss i ovissheten inför framtiden som kommer. We have, as a society, we have to train in not knowing and in together having trust and taking risks and doing things without a clear future. good final words. Which is a very good role for artists to take in these processes. Thank you for involving us in your discussion. I was wondering about 2 things, really. They are big questions. I choose one of them. As both of you are architects, could you tell us something about the change role, the profession of being an artistic architect? The architect's role must change in future, and really right now, today, being able to create the environments, design the environments. You have shown us what so many times you spoke about being afraid, losing the control, and you're describing in some way a new role of being an architect. Could you absolutely. I mean, I actually quit architecture school and I did my master in art because I thought that it wasn't leading to what I wanted to. No, exactly. I mean, for example, this process-led planning is very popular, right? But I feel that still, for example, in architecture school, you're not trained in hosting and taking care of people in these kind of situations. And we were lucky to have a research project on the queer club scene where we had lots of queer clubs. That was what we researched. So we were club hostesses lots of times, and we had to learn how to take care and make people feel comfortable and facilitate. And after that, I feel a lot more comfortable. But I'm thinking that architecture education would need lots of that practice. And what do you say, Joanna? I can say that the reason, I did practice architecture and I still want to claim I do, but then I've been at the public art agency, Statens Konstråd, for 8 years. And the reason I came there was because within artistic processes, I find there's a site specificity, or your platsnärvaro. You work on site. You often work with, I'm talking about certain part of artistic practices, but you often work with time as an actor. You accept change. You do something. I often, when people ask me what method I use, I say steg för steg-metoden, step-by-step method, the step-by-step method. So I found that within the artistic practice. But then I have another hat, which is writing architectural critique, and I just delivered a text to the Swedish architecture magazine Arkitektur, an interview with several people looking into återbruk. Reuse. With the question, with quite a progressive question, I would say, like if we architects are about to stop building, if we have to refocus into rebuilding, what knowledge and tasks do we have to develop? And they are actually quite similar, I would say. What is being asked for now, if we're about to take care of what we have, it is to get dirty, get our hands into the materia.
see time as something positive, see additions of layers as aesthetic we want to embrace, and be on site. So architecture is calling back, I would say. Yeah. Thank you, both of you. Thank you. Thank you. Thanks. Thank you. Arkitekturkollo. Det är rubriken på nästa föreläsning. Arkitekturkollo är en dialogform med det praktiska byggandet som metod. Och det är Pernilla Norén som kommer upp på scenen, som är stadsarkitekt i Borlänge. Och du ska berätta om arkitekturpedagogik och om arbete med det arkitekturkollo som ni i Borlänge kommun har arrangerat i ett par års tid åtminstone. Och en fråga som kanske kan gå över till dig som har med detta att göra, kanske du får in den, det är ju varför är vi så rädda för tonåringar? Ja, ska försöka svara på det. Jag åtminstone bidrar med någonting. De här dagarna har ju varit helt otroliga. Det är så roligt att se vad Örebro gör. Det är väldigt inspirerande. Så det är man ju väldigt glad för att man ska liksom försöka plocka hem till sina egna platser där man jobbar. Och det har varit så, vi har täckt in liksom alla delar, så att nu ska jag försöka bidra med någonting jag också då. Och då har jag tänkt de här dagarna på vad det kan vara, och det som jag har snappat upp, det är det här med den aktiva processen som Mimmi pratar om, till exempel i byggprocessen. Med en aktiv process, som man går med från en passiv byggprocess till en aktiv, och det har ju varit så tydligt på de här fantastiska platserna som vi har besökt igår och idag, och hur bra det har blivit. Så att jag ska testa en idé då på er. Det kanske inte liksom funkar, men då vi får se. För min tanke är då, hur kan man få planprocessen mer aktiv? Och då ska jag ta lite exempel från hur vi tänker på Borlänge kommun. Och om man börjar då där Maria började igår med vår arkitekturpolitik, politik för gestaltad livsmiljö, som har gett oss en gemensam och grundläggande liksom överenskommelse om vad arkitekturform och design betyder för oss och vad det kan göra. Vi har en gemensam bild av hur den gestaltade miljön påverkar oss och att den påverkar oss. Och vi har gått från en mer passiv bild av arkitektur till en aktiv bild. Vi har pratat om kraften som den gestaltade miljön har. Och som ett verktyg för oss när vi jobbar med samhällsbyggnad. Alltså att det är vårt verktyg när vi jobbar med alla de här stora frågorna. Jämställdhet, hälsa, integration, klimat. Så med utgångspunkten att den gestaltade miljön är ett verktyg i samhällsbyggnadsarbetet, så kan vi fortsätta att hantera de här frågorna som vi behöver i arbetet. Så i stora drag har vi gått från en passiv syn på arkitektur till en mer aktiv syn på den. Och jag tror att det är ett skifte som håller på att ske, och de här dagarna är extra tydliga när det gäller det. Att vi ser och liksom vad arkitektur kan göra. Och därför så undrar jag nu då om vi kan utmana planering eller planprocessen.
För det här är ju då rätt riktning att gå. Vår planprocess blir mer demokratisk. Vi vill att den ska vara mer demokratisk. Och det är ett ömsesidigt det är ett ömsesidigt utbyte och en typ av inlärningsprocess. Någonting som vi har jobbat när den är passiv, planeringsprocessen, så har vi ju rationaliserat bort alla sinnen utom synen. Och det har ju vi pratat om jättemycket de här dagarna, att man tänker med hela kroppen, eller barn gör det, men vuxna gör ju också det. Och att vi skapar erfarenheter med kroppen. Och då tänker jag på den här boken Architecture as a Verb som Sarah Robinson har skrivit. Och då handlar det ju också om att man går ifrån synen på att en byggnad är passiv till att den är att den gör någonting och att den är aktiv. Och genom att man ser på arkitektur som ett verb så handlar det inte längre om vad en byggnad är rent objektivt, utan att det handlar om vad en byggnad gör i en pågående process. Och om vi har kommit överens om att arkitektur är aktiv, att den är ett verktyg för samhällsbyggnad, vilka verktyg har vi då i planeringen? Har vi aktiva planeringsmöjligheter? Och då har vi gjort på olika sätt. Det här är en bild från ett av våra arkitekturkollon, ett barkbåtssamråd, där ordförande i byggnadsnämnden, eller förra ordförande i byggnadsnämnden, är med. Vi har valt att förankra den nationella politiken lokalt genom ett arkitekturprogram. Och en del av det här aktiva planprocessen och mot den demokratiska planprocessen handlar om att våra strategiska dokument inte bara ska gå att läsa av vuxna utan också barn och unga. Så vi har gjort ett arkitekturprogram, en version också som kan läsas av barn och unga. Eftersom att vi vill att de ska vara delaktiga i arbetet. Och det tog vi fram också på ett arkitekturkollo. Ja. Det här är en bild från en redovisning som kommunutvecklarna hade för oss. Vi anställde då några ungdomar som skulle ta reda på hur barn och unga uppfattade planprocessen. Och det här är liksom, de kom fram till att vi har så krångliga handlingar för dem att läsa. Här är lite citat från årskurs, eller ja, om man tittar på en detaljplan är det så ganska svårt för en vuxen att läsa också. Så sen det andra som var deras kritik var att det var svårt och tråkigt att lämna synpunkter. Och rådet till oss var att vi skulle göra det roligare så att barn också vill vara med. Det här är ju inga nya idéer, just att man lär sig genom inlärning och lär sig med kroppen. Då skulle jag referera till John Deweys om inlärning genom erfarenhet. Och att man kan översätta det till planprocessen. Om man ser planprocessen som en inlärningsprocess också. Så är ju hans kritik att vi har rationaliserat bort alla kroppsliga erfarenheter. Så som ett sätt att göra planprocessen mer aktiv
att jobba med alla sinnen så startade vi arkitekturkollo. Och arkitekturkollo är en arkitekturskola för barn och unga. En typ av dialogform med slöjd och arkitektur som metod. Och det handlar dels om det här med bygglek, men det handlar också om den demokratiska processen, att man förstår att man ska lämna synpunkter och att man är en del och hur det liksom fungerar. Så den är både bred men också platsspecifik, att vi är ute i parker och bygger. Och sen en annan viktig aspekt är att man får kompisar från hela olika delar av kommunen då. Jag tänkte berätta lite om det här barkbåtsområdet. Som ett exempel då. Och ett samråd är ju ett tillfälle att samla in information och synpunkter. Och det kan ju handla om ett planförslag till exempel. Och det finns egentligen inte några regler för hur det ska gå till då. Men sen går vi igenom synpunkterna och tar hand om dem i ett tidigt skede. Och i barkbåtsmetoden så utgår vi från slöjden. Barnen får tälja sina båtar och sen så skriver de sina budskap till politikerna och så skickar de iväg båtarna. Och ja, det är roligare. Och det är också bra att få träffa ordföranden i nämnden, och det är också bra att ordföranden i nämnden får träffa barnen. Ja, och då blir det så tydligt att man tänker i verb. Och vi pratar inte så mycket om arkitektur, utan det är ju mer att det handlar om att bygga. När man håller i ett material så förstår man materialet. Och då har jag också funderat på lite grann hur vi ser på det här med sinnen. För att innan jag åkte till Örebro, kvällen innan, så satt jag och drack te med min dotter och hon skulle beskriva teet, för det var ett nytt te. Och då så blundade hon och så sa hon så här: det smakar som låga halvnoter. Och då tänkte jag, för jag tänker inte så, att jag beskriver smak med ljud, men att man liksom är lite för snabb med att rationalisera bort alla sinnen, så att det är ju en sån tillgång att alla våra sinnen, och att man liksom behöver också i planarbetet öppna upp bilden av hur vi fungerar med hela kroppen. Här är en bild som är från ett annat exempel när vi har haft arkitekturkollo tillsammans med slöjdlabb, som från början var ett integrationsprojekt där man på olika platser i kommunen samlades, eller det är fortfarande liksom slöjdlabb, så slöjdar man i sina egna områden och sen så ses man och slöjdar tillsammans och har liksom ett gemensamt språk genom slöjden. Och det här är också ett sätt att ta plats i stadsrummet. De här fåglarna till exempel. Så att det är ju ett ömsesidigt utbyte det här med den aktiva planprocessen. Om våra planprocesser är mer aktiva så tror jag
att de kan bli mer hållbara. Och då tänker jag till exempel på planeringsunderlag som olika strategier. Vi har en träbyggnadsstrategi som jättemånga kommuner har. Och i den så står det så här: detaljplaner ska utformas så att det blir möjligt att bygga i trä. Borlänge kommun ska vid försäljning av mark ange i markanvisningsavtalet att önskan att byggnation sker i trä. Och så står det: i samband med rådgivning vid bygglov ska det informeras om möjligheten att bygga i trä. Men problemet är sen när vi ritar detaljplaner och markanvisar och bygger, då är det ingen som vet vad trä är. Och det är ingen som vet hur trä fungerar. Trots att vi har en jättelång tradition av att bygga i trä. Så därför har vi en inofficiell träbyggnadsstrategi som är att vi ser till att alla barn får komma ut i skogen och känna på trä och hålla i trä. Ska se hur mycket jag hinner prata om. Men jag skulle i alla fall vilja kanske avsluta med att säga att sammanfatta det som jag tar med mig från de här dagarna. Att man börjar med vår nya arkitekturpolitik, gestaltad livsmiljö. Om man har den riktningen och vågar liksom följa den vägen, som jag tänker är den här aktiva och vakna vägen. Precis som ni har gjort i Örebro med en aktiv byggprocess och liksom dra det hela vägen, så hoppas jag att vi kan hjälpas åt och utmana planprocessen också att bli mera aktiv. Tack så mycket, Pernilla. Du fick ju en omöjlig fråga med dig som du behöver svara på. Men det är ändå intressant att tänka kring ert arkitekturkollo som en annorlunda samrådsmetod. Och jag tänker fråga dig, når ni alla barn i alla åldrar? Inte alla barn, men alla åldrar. Vem kommer på era kollon? Vi har någonting på kommunen som heter Trevligt lov, och det har vi jobbat jättemycket med, och då är det från 7 till 15 år. Men vi har jobbat också med arkitekturkollo på gymnasieskolan, och det är ju alla barn egentligen. Mm. Jag tycker ofta när vi pratar barn och lek så glömmer vi ofta bort tonåringarna och tonåringarnas lek. De kommer liksom vid sidan av. Kan du berätta någonting om vad det är ni hör att gymnasieungdomarna berättar på era kollon om sin stad? Ja, alltså de här kommunutvecklarna, de var ju ungdomar. Så att, vi fick ju ganska tuff kritik av dem. Just för att vi inte är så tillgängliga. Så det tänker jag väl att vi behöver ta åt oss av. Ja. Har du något sätt som du tänker fiska upp dem på? Just ungdomarna? Ja. Ja. Om man nu ska utmana planprocessen och Precis. väva in de som är svårast och mest besvärliga och som vi är mest rädda för. Hur ska vi gå? Hur ska vi då nå in till dem? Jag tänker att man behöver se till att alla får plats och ges utrymme. Vi har ju gjort ganska mycket i Borlänge som handlar om det. Liksom hur man utformar platser och sådär. Men jag kan inte se till att utbilda alla till arkitekter. Nej, absolut inte. Men jag tänker att ett arkitekturkollo är ganska obundet åldersmässigt, tänker jag, som idé och metod. Ja, men precis. Så att där är ju en form som man kan... Jag tänker att man behöver ju testa lite olika.
Eftersom att det är en stor grupp människor. Ja. Så att barkbåtsområdet är ju för en åldersgrupp. Mm. Sen har vi ju liksom får man ju göra på andra sätt. Mm. Men det var ju sånt jättefint exempel som vi fick se nyss. Precis. Ja, man I får, ett möte och Ja. att göra ja, och lyssna. precis. Och Mm. det är också en aktiv Absolut. process. Mm. Så man får väl hitta rätt språk. Det är väl Mm. det som är det svåra. Då när vi i den åldern för slöjdlabb så använder vi ju slöjden. Ja. Och dansen är ju ett jättebra sätt Ja. också. Mm. Mm. Spännande. Vi har alla mycket att tänka på, tycker jag, även efter detta inlägg. Tack så mycket. Tack ska du ha. Nu ska vi avrunda här och jag ska be Mimmi Bäckman från Örebro kommun komma upp och Maria Egertens Teder som inledde från Boverket. Och där ska vi avsluta lite grann med en liten reflektion. Har ni fått några mickar? Nej, då kommer vi inte höra vad vi... Har någon hand... Ja, men ligger det en handmick här, tror jag? Ligger det en handmick här? Den är på. Kanske blir rena discoavslutningen här, vet du inte. Det är lite after work och fredag och så. Ja. Det är jättebra om du står också in till bordet så att vi inte faller utanför ramen här på slutet. Maria, om du ställer dig in till där. Jag tänkte fråga er båda. Jag tar med mig det här från det senaste inlägget kring att arkitektur gör. Jag tänkte själv på när vi hörde på Penny Wilson som var playworker. För er som inte var här igår så pratade hon om att vara playworker och adventure playgrounds. Och om ni tänkte på det, eller tänkte kanske inte på det, men faktum var att hon visade inte en enda bild på en enda plats. Hon pratade om att vi lekte där på Kings Cross bort i hörnen. Men vad hon än berättade så det enda så att säga, vi såg hela tiden det var barn som lekte. Så det var ju alltså leken vi fick uppleva och inte en plats. Och då tänker jag att då är arkitekturpolitik för gestaltad livsmiljö för barn och unga någonting som är ett innehåll. Mycket mer än något som är gestaltat på det vanliga sättet vi kanske tänker med design. Maria? Ja, den var på. Ja, nej, men absolut. Jag har också tänkt på det under de här dagarna, både det vi har hört och det vi har sett just utifrån politiken. För som jag sa igår så är det ju det som är det nya, utöver att den liksom tar ett samlat grepp om arkitektur, form, design, konst och kulturmiljö, så är det ju just att man flyttar fokuset från hur det ser ut till vad det gör eller vad det möjliggör. Alla de här föredragen, mer teoretiska berättelserna om lek som vi har lyssnat på här, har ju alla kretsat kring det, att de platserna som att leken måste kunna få vara fri och uppstå i stunden och så vidare, att de här platserna behöver ju skapa möjligheter för det. Och sen så kommer barnen själva och tar över de här platserna och leken uppstår. Och vi har ju sett mycket fina exempel också. Jag försökte ju förklara arkitekturpolitiken eller gestaltad livsmiljöpolitiken ur ett barnperspektiv igår genom att lyfta 3 av de här preciseringarna. Dels det här med att kvalitet och hållbarhet inte ska underställas kortsiktiga ekonomiska intressen, att miljöerna ska vara tillgängliga för alla och att det offentliga ska agera föredömligt. Och det har vi verkligen sett många fina exempel på. Inte minst det här som vi också hade ett samtal kring igår om kvalitet för vem. Och är kvalitet detsamma ur vuxnas perspektiv som ur barns perspektiv? Och vi har ju sett
många fina gestaltningslösningar på kvalitet som fungerar både för vuxna och barn, så att säga, eller som både vuxna och barn skulle säga är en kvalitet. Och verkligen hur det offentliga kan agera föredömligt för att skapa detta. Och då skulle jag vilja knyta an till ytterligare en av de här preciseringarna som jag faktiskt inte tog upp igår, och den som handlar om det gemensamma skapandet. Att samarbete måste utvecklas för att vi ska få till det här, för att vi ska kunna göra verklighet av den här politiken. För då tänker jag att det är så här att om vi inte förändrar sättet som vi jobbar på så kommer vi heller aldrig kunna se ett annorlunda resultat. Och det tar jag verkligen med mig härifrån. Det här som du började berätta om igår och visa i cirkeldiagram och som vi sen fick se hur det har blivit verklighet. Det här, jag skulle nästan vilja kalla det för laborerandet med rollerna som ni har försökt er på här genom den här byggprojektledarens lite annorlunda roll. Alltså där man utifrån en skiss sen bygger den här platsen ute på plats till stor del. Tar många beslut och också förändrar, modifierar. Och jag tycker det är fantastiskt att se vilka kvaliteter man kan skapa just när man utgår ifrån platsen. Man står ute på plats. Och jag tänker att det också är ett sätt att komma lite närmare, tänker jag. Nu ser jag inte var Pernilla sitter, men det här som Pernilla precis pratade om, att hur kan vi aktivera också planprocessen? Alltså den händer ju väldigt mycket inte på plats. Och jag tänker att ett sätt att få de här miljöerna att bli annorlunda och att göra mer för oss är att verkligen flytta ut hela gestaltningsprocessen, planering, byggande, förvaltning på platsen. För jag tänker att det är verkligen liksom bara några exempel som de bussarna som jag har åkt med och har diskuterat. Det är ju dels det här med att som du också pratade om och visade igår, det här med att vuxna kanske uppskattar ordning och reda och det ska vara raka rader och det ska se snyggt ut och så vidare. Och det blir ju onekligen så när man producerar en ritning. Det finns liksom verktyg som gör att man kan kopiera objekt och det är mycket lättare att kopiera dem på en rak rad än och liksom så. Men att när man står ute på platsen och ser att här gör ju topografin eller material eller någonting, det är jättesvårt att lägga ut de här stenarna på en rak rad. Att det är lättare att flytta runt dem, få liksom en mer levande plats, organisk plats. Och sen har vi också hört hur man till exempel, jag tänker utifrån material och hållbarhet, alltså hur det faktum att det står en person som också kanske känner till vad har kommunen för materiallager. Det är mycket liksom massor som flyttas har vi pratat om, men också ett lager av nerhuggna almar till exempel som man plötsligt kunde se en användning för, eller sten eller någonting, att man liksom har lättare också. Vi släpper in dig lite grann, för det är jättemycket bra saker som du tar upp som vi har förstått. Och jag citerar stadsträdgårdsmästaren, parkchefen Magnus här, som igår, där jag var i alla fall, sa att om man ska ha med barn och konstnärer att göra, då får man inte vara ett kontrollfreak. Och det är nog väldigt sant, alltså, för man måste, alltså vad vi har mött här, det är en oerhörd samstämmighet i ert sätt att tänka och arbeta. Alla har ni pratat och svarat på samma sätt. Med någon slags flexibilitet och en klar attitydförändring till ert uppdrag. Vill du säga någonting om detta, Mimmi? Vi har också förstått att det här har varit ett stort jobb och det har inte varit utan törnar liksom och stötar. Och det är tålamod, tror jag, och uthållighet som ni har uppvisat. Ja. Först kan jag säga en rolig sak, bara som en parentes, när du säger att det ska vara organiskt. Det är ett sånt stående skämt som vi har, våra bygglag, när vi säger så här, gör det mer organiskt, så flinar de ju för att nu vet ju de vad vi menar, men i början så var ju det organiskt. Okej, ska vi göra det organiskt? Liksom att också prata om noder och stråk och sådana fikonspråk. Ja. Men på din fråga där så tänker jag att precis som vi har haft här idag så har vi blandat teori och praktik. Och jag tror att man behöver ha teorin i grunden. För som vi hörde här på senaste, man behöver ju ha en riktning. En tydlig riktning mot ett mål.
Men sen så behöver man ju en flexibilitet, och som Sara sa, man behöver massa doers som gör det. Och vid en workshop som vi hade med Tim Gill och som pratade om risk och så här, och så var jag lite uppgiven och sa, men det är så himla svårt. Det är så himla jobbigt. Det är synd om oss. Och då sa Tim så här, ja, men om man vill ha utveckling, då kan man inte vara i sin comfort zone. Nej. Tim Gill är alltså en engelsk barnrättsaktivist och författare som har jobbat i decennier alltså för barns lek. Ja. Så han sa, det är bra att det känns jobbigt. Det måste kännas jobbigt. Det är då ni vet att ni håller på och gör någonting som kan bli bra. Och så har det väl varit, men vi har ju inte resultaten färdiga i förväg. Och Gustav, som ni har träffat, han har ju självförtroende, och det är så otroligt skönt. Jag är jätteorolig inför varje nytt projekt. Vad ska hända? Ska det gå? Blir det flopp? Men oftast så går det ju bra när alla är med och drar sitt strå till stacken. Men också att det är personer som vill att det ska bli bra. Och som kan dela den där övergripande visionen. Som man kan ha med sig och applicera på olika sätt då, utifrån vem man är som person. Och vad man har för kompetens. Vi ska absolut inte dra över här. Det är många som behöver gå till tåget. Jag tackar er för de inläggen, och jag skulle kanske en utmaning när vi kommer nästa gång att det kanske finns fler playworkers som slänger ut lite löst material i era vackra, fina, gröna lekmiljöer. Det kanske finns ett embryo till någon busig bygglek någonstans som ett uttryck för en gestaltad livsmiljö. Ålders icke indelat, där alla kan vara med. Jag skulle vilja referera till min egen stad, och jag vet att idag har vi gäster här från Naturskolan i Lund. Jag fångar upp det Pernilla sa här, learning by doing, för det tror jag också är ett nyckelord här. Och dagens tema har varit samskapande. Jag har följt Naturskolan i Lund, fyllde ju 30 igår, och det var därför inte de var här, men nu är de här idag. Och där har jag varit med på ett antal workshops och som en fluga i taket sett vad som har hänt i Lunds kommun. Och där hade man till en början, man skapade ett nätverk för gröna skolgårdar som involverade då pedagoger från alla, i princip, kommunens skolor. Och det som var så lärorikt där i Learning by Doing, det var att där gjorde alla tillsammans. Man hade en föreläsning, sen var man ute och jobbade. Och i ett av de första seminarierna som man hade då, i början på 90-talet var ju detta, så var det att alla var ute och byggde en damm på en skola. Och sen så kunde man ju inte gå hem och säga att nej, ja, det kunde de göra där, det kan inte vi. Jo, därför man hade ju just gjort det själv. Och jag tror inom det året så hade Lunds skolor fått 14 nya dammar på skolgårdarna. Så learning by doing, samskapande, starta med att aktivera er själva och gör vad ni nu har sett och hört och fått med er idag. Så ses vi här i framtiden och så utbyter vi nya erfarenheter. Tack allihop.